måndag. Vi säger återigen varmt välkomna till det som numera är Sveriges bästa podd om fotboll och allsvenskan. Stort ändå. Numera? Ja, men nu är det väl liksom, nu är vi prisbelönta för det. Ja, nu är det inte bara vi som tycker. Exakt, nu är det inte bara vi som säger det och leker lite läckra, utan nu har vi det på plats. Hela Sverige tycker det. Uppenbarligen. Ja, inte bara vi. Uppenbarligen. Kul att det är så. Välkomna ska ni vara, Spången och Fred. Det är skräll att ni bara tar ordet. Taggat efter vinster i helgen. Hur mår ni? Jättebra. Jag har haft en jävla fin helg och veckans bästa dag, måndag, är här. Så att jag mår toppen. Arnesson? Ja, man är ju så här, kände inför veckan, helgen, att så här, fan, pallar man städa av ett derby så här tidigt in i Svenska Kuppen. Man gillar ju liksom de allsvenska derbyna, men fan, igår när det blev klart så... Gillar du de allsvenska derbyna? Ja, men jag gillar derbyn. Ja, okej. Okay. Tycker du? Kul matcher. Gå på. god stämning och sådär. Men, nu är det totaltaggning. Jag tycker vi har haft en riktigt fint surr hela förmiddagen här på K26 gällande derbyt. Det har varit ödmjukt från samtliga håll och kanter. ni kanske inte har märkt det ännu, men Marcus Tappe sitter också här. Och det märks ju kanske vem i den här studion som inte längre spelar tävlingsfotboll på någon vecka. För att du har varit tyst hittills. Men du är här. Inte mina heller. Nej, inte mina heller. Jo, det är den tydligen. Det är den tydligen. Kolla med chatten ifall Marcus Tapper hörs. Jag låtsas att jag hörs. Du låtsas att du hörs. Det var skönt med 3 veckor, lite träningsmatcher mot Värnamo och sådär. Kul, får komma igång lite igen. Ja, du var ju förberedd på att detta skulle ske. Mm. Så att det är väl inte en så stor sorg att ni åkte ur? Nej, det är väl lite störigt att jag hade liksom ett bett mot min tjej som är Malmö-supporter. Att jag sa att det finns inte en chans att vi förlorar med mindre än 4. Nu gjorde Ingo så här så jag hörs nog. Ja, ah, okej. Okay. Då får vi pausa det då. Ja. Det har ju varit någon form av sändning här i natt. Oscarsgalan på Toto Live-kanalen. Jag var inne och kikade på den. Faktiskt ja, väldigt bra sändning. Okay. Alltså jag är inte så liksom kulturellt lagd av mig. Jag kollar väldigt sällan film och sådär. Men det var kul att lyssna. Jag var inne i 35 sekunder. Det var som grekiska för mig. Så att jag loggade ut och gick och la mig. Helt enkelt. Så att Oppenheimer vann mycket priser. Ah, okej, okay. Stort grattis till kul, Oppenheimer. Kul för den. Inte så men, såg man igenom grattis. Halva på bio. Ja. Jag har inte sett en frame utav den. Okej då. Hur mår du då? Jag mår toppen. Alltså vilken semi i Svenska cupen. Alltså, vilken helg. Jag minns inte ens. Det var väl senast AIK spelade cupsemi var väl på tal om att ibland bli liksom klassade som förbundets lag. Det var väl då AIK fick AFC Eskilstuna hemma i en semifinal. Jajamän. Det låter länge sedan. Alltså 4-5 år sedan. 19 tror jag. Ja, 2019. Exakt. Och gör också i den matchen tror jag 1-0 tidigt på Friends. Mm. Men åker på 1-1, matchen går till straffar och AIK åker ur. Så att det är väl senast AIK var i semi va? Ja, jag tror det. Det måste det vara. Så AIK kallad enkel väg till finalen. Ja, alltså jag minns det också som en så här rekordenkel väg. Alltså, jag tror vi fick en väldigt enkel kvartsfinallott. Jag minns inte riktigt vilka vi mötte då, men vi hade också en relativt enkel grupp. Så att det var ett AIK som gör det man brukar göra i kuppspelet, nämligen att sätta krokben för sig själv. Nu däremot har man ju lite studs i dojan. Ja. Alltså, vi kan väl börja och ta AIK. Det kan vi göra, ja men absolut. Det är alltså ovant. Jag vet inte riktigt hur man, alltså jag har typ svårt att hantera att vi vinner matcher och skapar lägen och gör mål och man får vara glad. Det känns som att det var så jävla länge sedan, så att jag har lite svårt att processa allt det i min hjärna. Att fan, det är ganska kul att se på sitt lag. Så att det känns ovant, men nej, men alltså jag tycker AIK gör en bra insats i en svår bortamatch. Liksom. Och vi skämtade ju om det. Vi gick ju bet igen på någon form av trippel. Men att AIK, alltså vi har ju skämt som sagt att under 2,5 spel på AIK den här säsongen, det är väl bara att ha som stående. Men att AIK själva, alltså i egen offensiv väg, ser till att paja ett underspel på 2,5. Det är man inte bortskämd med. Nej. Alltså 3 mål framåt mot erkänt defensivt starka Mjällby. Mm. Grejer ändå. Ja, alltså det är... Jag hade inte så mycket tankar på den där trippen när AIK rann igenom gånger 2 på 5 minuter i lördags. Men det är väl just det som är en av de, tycker jag, största skillnaderna kanske mot fjolåret. Att vi är...
Man kan prata mycket om bollinnehav och att det egna spelet, och det har väl jag också åsikter på, om man nu ska vara lite nyanserad i det. Men att AIK är, ja, men dels jävligt effektiva, vilket man inte heller är särskilt bortskämd med, att vi faktiskt tar vara på de lägen vi skapar, men också att vi skapar rätt många bra lägen. Det är, ja, men en ganska stor skillnad mot hur det har sett ut de senaste åren. Någonting som man ändå känner igen och som har varit AIKs kännetecken så länge du och jag har levt är ju en stark defensiv. Och är det någonting man kan säga om den här matchen? Det har ju kommit ut statistik ifrån Playmaker, som ju är det statistikverktyg som har varit ensamma om att punktbevaka och analysera och med data Svenska Cupen i sin helhet. Och alltså det är ett Mjällby som skapar i stort sett ingenting, trots ett massivt övertag vad gäller bollinnehav. Ja, exakt. Och det är väl det som är, alltså det var väl lite lik matchbild som mot Kalmar, även om jag tycker att Kalmar på något sätt känns farligare matchen igenom. Och det kanske är för att man, ja, Kalmar i grunden är ett bättre lag, och att man kanske på något sätt har en lite större respekt för Kalmar, även om Mjällby borta som sagt ju är en tuff match. Men absolut, det sticker ju ut. Alltså, om man nu ska gå på de siffrorna. Jag tycker att det lät högt med bollinnehavet. Men Mjällby... 74% eller något? Ja, alltså, det är ju, det är ju liksom peak Barca hemma mot Cadiz. Alltså det är ju helt sinnessjuka siffror. Jag tycker att de känns höga. Men om vi nu får gå på det, vilket vi får göra på något sätt, så mycket boll, och det går ju att prata mycket om det, men det blir såklart utifrån att AIK går upp till 0-2 på innan första kvarten är spelad. Det är klart att det präglar matchplanen och matchbilden på något sätt. Men annars så tycker jag att AIK har ganska god kontroll. Alltså en straff är väl en straff där, i och för sig, på tal om bra försvarsspel, där det är direkt svagt försvarsspel av Tyko sen. Men utöver det har ju Mjällby ett par halvchanser liksom. Men utöver det så gör AIK en väldigt bra match defensivt. Nu har jag snott Freddys mick lite. Ja, du vill verkligen in nu. Ja, men det är på tiden också. Exakt. Det har ändå gått 7 minuter. Ja, Kalle håller ju... Har du fixat det redan? Ja, det gick fort. Jävlar vad snyggt, Kalle. Det är det roliga, att jag hade kunnat få fixat för 6 minuter sedan då, för då skrev jag till Kalle, kom och fixa min mick, och han var tydligen på muggen. Sånt som händer. Det är trots allt måndag. Det ska vi ha med oss. Men det jag skulle säga med AIK, att jag tyckte var... Det påminner jättemycket om de 7 matcherna i IFK Norrköping var bra förra året. Det här att varje gång AIK fick boll, så otroligt duktiga på att ta sig till farliga lägen och vara effektiva på det. Jag tyckte att det var ju verkligen något annat än det AIK man såg förra säsongen, om man ska säga så. Men just att väldigt kompakt, och Tideman Hansen var ju jävlar vilken bra försvarsspelare han var. Jag har ju inte tänkt så mycket på honom innan, men jag tyckte han var väldigt bra. Och sen just att det här, det är ett sånt lag som det behövs inte så mycket, för att man slogs ju av vilka spelare AIK har när rätt spelare är involverade där framme. Det Saletras assist är ju ingen annan som gör den i den här serien. Nej, den är toppklass. Och sen fortsätter ju Rui Modesto, som har gjort 3 mål på 4 tävlingsmatcher nu och är ändå högermittfältare i AIK, fortsätter att leverera. En spelare som har fått lite kritik under försäsongen för att han har varit på väg bort. Han har väl också uttryckt en liten önskan om att eventuellt testa något nytt och tjäna lite mer pengar. Vilket är fullt förståeligt, för man kan väl anta att det är en spelare som värvas från finska ligan och tjänar väl inte multum och har gjort tillräckligt för att kanske få en utlandsflytt, men blev kvar. Såg ju lite hängig ut inledningsvis det här året, men har nu när tävlingsbollen trummat igång sannoliken liksom visat att det fortsatt är en spelare som inte behöver särskilt många chanser utan fortsätter göra mål. Och samma med Pitta, så att han sliter och springer och kämpar, och det är inte jättemånga målchanser han får. Men när han väl får chansen så smäller det. Jag tyckte det var intressant där att den enda som stack ut åt andra hållet tyckte jag var Koulibaly. Det kan ju vara att han inte är matchtränad eller så, men annars tyckte jag att varenda spelare som hade boll i AIK i offensivt sammanhang i princip kändes livsfarlig i den här matchen. Så att, det var väldigt imponerande, och det har kommit en lång väg, längre än jag trodde, om man ska säga så. Jag såg inte riktigt... den här dundereffektiviteten var på plats, även om man har fattat att det är individuellt bra spelare liksom. Så att jag var förvånad över vilket steg AIK har tagit faktiskt. Ja, och det är väl det, alltså, det har man ju pratat om också, att AIK, så här, vilken väg ska man ta för att på något sätt ta sig tillbaka till en topp igen i svensk fotboll i stort på liksom många parametrar. Sen så har ju AIK fortsatt, alltså det ska man ju verkligen ha med sig, vi har fortsatt en väldigt lång väg vad gäller ekonomin och att göra resultat över tid, så att säga. Alltså det här är ju vad det är, men jag menar, ryker vi på söndag, då är det egentligen inte ett piss värt ändå. Men att man pratade ganska tydligt från den sportsliga ledningens håll att vi måste ta oss tillbaka till en,
ja, men en relativ topp då i alla fall, för att uttrycka det så, ganska fort. Och alltså, har man kollat på den strategi man har haft när man har varit spelare här under vintern, så är det ju tydligt, och det har vi pratat om här också, att det är spelare som ska prestera här och nu. Men jag är väl också kanske lite då att det skulle se så... ja, men att all kemin och allt sånt skulle vara så klaffat så bra i det offensiva så här tidigt. Det är lite förvånad. Sen så blir det ju intressant, för att som jag inledde med, att det har varit två matcher som har påverkats väldigt mycket av förutsättningarna. Kalmar inför att kryss räckte och så vidare och så vidare. Mm. Mot Mjällby kände man ju på förhand att men nu vill man fan se att vi också kliver ut och visar att vi kan vara spelförande, vi kan trycka ner Mjällby. Men sen har vi 0-2 efter 12 minuter. Och då fattar man ju att så här, ja, den matchplanen är ju bara kasta i papperskorgen, och nu får vi anpassa oss efter, utifrån att vi leder och att Mjällby kommer trycka på. Så att det blir, man har fortfarande inte riktigt fått se ett AIK tvingas föra ett spel mot ett bra motstånd. Alltså jag tycker att vi gjorde det väldigt bra i de två inledande matcherna, men det är mot Örebro och mot Gävle, två superettan motstånd. Så det får man ju ha med sig på något sätt. Men, så vi får väl se liksom matchbilden mot, ja, men säg att Djurgården skulle göra 1-0 första 20 på söndag till exempel. Hur vi hanterar det och hur vi klarar av att skapa ett tryck även utifrån från det. Det blir intressant. Jag tycker det ska bli intressant att se försvarsspelet med, för att säga vad man vill om Mjällby och Kalmar. De är bra på sin... Det är två bra allsvenska lag liksom. Men det är ju något annat när Gulliksen och gänget kommer nu. Och jag var lite förvånad, för att inför säsongen har ju... Jag har varit en av dem som varit ganska hård mot AIKs backlinje. Framförallt Sotte kanske. Att så här, det där kommer inte att hålla. Och han gör ju en jättematch nu också. Jättebra igen. Mot Kalmar också. Och Acke har väl vi alla ifrågasatt om han ska starta, men det ser väl inte så dåligt ut. Alltså, det ska bli intressant att se hur den där backlinjen står sig mot kanske just nu då ett av allsvenskans bättre anfall, för att det har de inte heller fått testa än. Så att det är ju intressant den här tiden på året ju. Ja, nej, men så är det. Och sen så, alltså, så här, på tal om gäster, vi ska ringa upp Acke alldeles snart, men Omar Faraj som var med oss förra veckan väl, är ju på nytt född. Ja, men i mitt tycke bäst på plan i den där rollen, och det känns som att han har på något sätt spela sig in i en startelva nu. Så att nu är väl egentligen den platsen där det är lite frågetecken eller konkurrens, eller hur man ska benämna det, lite beroende på vad som händer med Martin Erlingsen och den skadan. Han spelar ju inte i den här matchen. Men att man då valde att flytta in Selina och starta Koulibaly, som jag håller med Tapper om. Han är den som... Ja, men han gör en... Jag ska inte säga underkänd, men ganska svag prestation. Och jag är fortfarande inte riktigt sådär vad han är för typ av spelare och vad man ska kunna förvänta sig av honom. Man har ju höga förväntningar, för att vi lånar in en gubbe ett halvår. Då vill man ju ha en... Alltså, då förväntar man sig i någon månad att det ska vara en riktigt bra spelare här och nu. För annars, det ska ju vara Arnold Sigurdsson då. Ja, men annars är det ju helt efterblivet att låna in en spelare ett halvår. Men han har det tufft i den här matchen, tycker jag. Men där får man ju se. Av det lilla man har sett, jag ser inte riktigt att han är en form av inverterad vänsterytter. Och det är de två matcherna, nu startar han där, och det var även där han byttes in i matchen mot Gävle. Exakt. Så att de två rollerna han har spelat i har ju varit vänsterytter. Ja, men så är det. Så han hade en ganska tuff match, men så här, han har tränat i en och en halv vecka eller vad det är. Och så där. Det är inte så att jag har dömt ut honom än, men han är väl den som... men kanske inte gjorde en jättebra match. Annars tycker jag att det genomgående är, både individuellt och kanske framförallt som kollektiv, en bra insats. Men just gällande Faraj då, vad är det ni ser? Vad har han tagit för steg? Är det liksom mycket på grund av omgivningen, liksom spelarna som är runt omkring honom nu, som gör att han liksom får ändå växla upp liksom? För det är någonstans man har sett honom ha det i sig, men nu får han utväxling för det. Alltså det stora tycker jag att han var inne på själv när han var med här förra veckan efter Kalmar-matchen, att hans stora problem har ju varit beslutsfattningen och i viss mån det tekniska kanske. Att han har brustit lite grann i så här enkla moment, mottagning, släppa, alltså sånt. Men nu tycker jag att han, det känns som att han, de har jobbat med honom, det känns som att han värderar lägena mycket bättre. Fysiskt också känns han lättare i kroppen. Ja, han känns lättare i kroppen, absolut. Sen så har han har lyckats kombinera den utvecklingen med det som man alltid har sett att han har. Alltså en grundfysik som ju är jättebra och ett felvänt spel som är bra. Men han lyckas på något sätt kapitalisera på det och göra någonting av det. Tidigare var det mycket att han sög in bollen, men sen så blev det inte så mycket mer av det. Det stannade av, eller han vann en frispark möjligen. Men nu lyckas han ju ta sig ur situationen, släppa vidare på Saletros eller vem det nu än är som kommer rättvänd, och vi kan vända på det. Så att han, i båda de här matcherna kanske Arkos bästa spelare. Så att sen är väl, alltså ett frågetecken man har fortsatt kring honom är väl om han kan hålla den nivån över tid. Alltså det är ju det han måste visa nu för att på riktigt, liksom man känner att det här är på riktigt. Så behöver han vara bra på söndag, han behöver vara bra i allsvenskan
i majoriteten av matcherna. För att det har varit lite väl mycket upp och ner i prestationerna. Men så här långt jättelovande, det måste jag säga. Vi ska lyfta luren och ringa till Acke Björnström, en utav startande spelarna i AIK. Har startat samtliga matcher och spelat samtliga minuter än så länge, va? Mm, det görs ju inte så många byten. Så startar man så spelar man ju 90 minuter ofta under Henning Berg. Det brukar ju vara så. Så är det. Vi har Acke Björnström med oss just i detta nu. Välkommen tillbaka till Totosvenskan. Tack så mycket. Vad gör du? Hur mår du? Nej, jag passar på att få lite sol. Oj, vad fint. Ja. Oj, vad fint. Du, grattis till avancemanget i semifinal. Ja, tack så mycket. Vi sitter och pratar lite grann om matchen mot Mjällby som ju blev en lite märklig historia med tanke på de två tidiga målen. Men hur lyder din och lagets analys av matchen? Sådana där matcher är ju väldigt viktigt att få första målet. Tycker vi börjar första fem ganska dåligt och sen får vi från ingenstans egentligen 1-0. Och sen efter det så tycker jag vi får det mesta att stämma i försvarsspelet och så kommer 2-0 ganska snabbt och sen känns som det präglar matchen lite, att vi känns som vi har bra kontroll på dem. Så får de ju 2-1 från ingenstans egentligen. Hur mycket påverkas matchplan utav att ni gör två så snabba mål? För att vi pratade inför matchen mot Kalmar som också var lite liknande av, eller det var ju också en utslagsmatch mer eller mindre. Där pratade man ju ganska mycket om att Kalmar har sin typ av fotboll och de vill ha väldigt mycket bollinnehav. AIK är ett lag som är ganska trygga i att försvara sig. Medan matchen mot Mjällby är ju inte kända för att vara något bollinnehavslag som malen är motståndarna med passningsspel, utan kanske lite mer likt AIK att så här, trivs ganska bra på att ligga i försvar. Hur mycket liksom ändrades eran matchplan av de tidiga målen? För efter det var det ju väldigt mycket boll på Mjällby. Jo, det är klart att det påverkade nog en del. Sen ibland är det svårt att veta exakt om det blir... Ibland är det inte uttalat att man kanske backar hem lite för att man leder. Men det blir så ändå. För att man känner att det här känns ganska tryggt. Och vi har fått bra utdelning på det. Så att då fortsätter man med det. Men jag tror också planen spelar in ganska mycket också. Om det hade varit ett snabbare konstgräs så kanske man hade haft en annan approach. Men båda de här senaste matcherna vi har haft har det varit ganska långsamt gräs. Vilket gör att man får ganska bra betalt på just det spelet när man har tagit ledning i matchen. Hur mycket pratade ni om, för att det var ju ett jävla blåshål och det syntes ju om inte annat på 1-0-målet. Det är ju ett mål som kanske inte sker ifall det är vindstilla när Colin Rösler helt missbedömer en boll som ser ut att vinden tar tag i den och han får en snednick och så är det helt plötsligt 1-0. Hur mycket pratade ni om att sätta lite den typen av bollar för att det är svårt att försvara sig mot? Jo, det är alltså absolut. Det är klart man trycker på det lite extra mycket. Det är ju sånt man, det är inte något man nämner kanske under veckans gång när man går igenom Mjällby, men när man liksom på matchdag man ser vad det är för förutsättningar, man ser det ska blåsa mycket, då är det klart att man trycker på det kanske lite så här närmsta timmen innan match, att man kan få bra utdelning på det. Så att absolut. Och samma sak i försvarsspelet, tänker man ju ta lite extra meter ner, man tar lite mer marginaler på rätt sida i de förhållandena. Hur kändes det för egen del? Du fick ha Koulibaly framför dig nu. Det har väl varit framförallt Selina de tidigare matcherna. Hade liksom något taktiska direktiv mellan er två? För det kändes, jag tyckte att i vissa matcher har du känts väldigt ensam på din kant. Alltså AIK överbelastar kanske framförallt på högerkanten. Nu kändes det ändå som att defensivt fick du lite mer assistans av Koulibaly kontra hur det har varit med Selina. Ja, men absolut. Vi snackar mycket om det. Det blir ju som du säger, vi är ju, har ju överbelastat väldigt mycket centralt och till höger. Och det är klart att man kan bli lite ensam ibland. Och Koulibaly tycker jag är ju ett jättejobb i det defensiva. Och det, som ytterback är det minst lika viktigt att man har någon framför sig som man kan styra, som kan göra det lätt för oss där bakom. Så det är kanske sånt som kanske inte är jättelätt att se från tv så där, men det underlättar jättemycket när någon tar ett bra jobb framför en. Du, på tal om Koulibaly, vi har ju inte riktigt blivit kloka i liksom, hur vi ska se på honom. Men du som ser honom varje dag i träning och sådär, vad är det för spelare? Vad ska vi förvänta oss av honom? Han är en mångsidig spelare, ska jag säga. Och det brukar man väl vara när man säger att en spelare kan spela på många positioner. Vilket han kan göra på mittfältet. Och hans egenskaper är väl detsamma, att han behärskar det mesta. Här senast mot Mjällby bevisar han ju en
en defensiv, defensiva egenskaper, men han är också bra offensivt och kan fylla på i boxen och göra poäng. Så jag skulle nog säga att han är ganska mångsidig som mittfältare. Jag har lite fortsättningsfråga egentligen på det med att Koulibaly spelade den här matchen och Celina, även Ajari har ju använts där en hel del under försäsongen. Även Ring någon match där i början, va? Så att det är flera som har varit på. Han fick ju 37 sekunder mot Örebro. Exakt. Så att där, 40 sekunder Ring har du fått testa också då. Men hur viktigt är det för dig att det liksom sätter sig vem som ska spela där framför, eftersom det blir din närmsta kompanjon på planen så att säga? Ja, men det är såklart väldigt skönt om man har någon som man känner att man vet exakt liksom rörelserna innan och utan. Sen så är det också en fördel att kunna ha olika spelartyper framför sig beroende på vad det är för match. Ja, men som den här, Koulibaly väldigt starkt defensivt och gör ett jobb, och då är det bra att slänga in hand. En annan match kanske andra egenskaper passar bättre också, så att det är klart att man vill hitta bra samarbete med alla, och det, ja. Men det är klart, spelar man med en och samma spelare hela tiden, det är klart att det blir ännu lättare. Men förhoppningsvis kan vi få det med flera spelare. Du, en spelare som har imponerat mycket på oss i de två senaste matcherna är ju Omar Faraj. Vad har ni gjort med honom här under försäsongen? För han ser på nytt född ut. Ja, han är härlig. När man går ut och så här rekar planen innan de här matcherna mot Kalmar och Mjällby, och man ser att han bara, oj, idag är det med en riktig grismatch, då vet man att Omar kommer vara bra idag. Han gillar det där, böka och stöka och liksom gruffa. Så han är otroligt nyttig i sådana där matcher. Och jättekul för att han har gjort två riktigt starka matcher i rad. Men han har spetsegenskaper på sitt sätt som vårt lag verkligen har behövt. Du, vad ska vi förvänta oss utav AIK annars då? För det har ju varit fyra spelade tävlingsmatcher nu, där liksom de två första går ju att kategorisera på ett sätt. Det har varit mot superettan motstånd. AIK har varit väldigt dominanta i matcherna. Man har skapat väldigt mycket målchanser. Och sen har det varit två matcher mot allsvensk motstånd mot två lag som kom före AIK förra året. Och det har varit väldigt mycket, det har blivit naturligt med tanke på förutsättningar och resultat och sånt, att det har varit väldigt mycket fokus på defensiven, att ligga rätt och spela på de marginaler som man ger sig själva och de marginaler som finns inför matchen. Men vad kommer vi se för skillnader på AIK våren 2024 kontra hösten 2023 då, som var under Henningberg? Först och främst så hoppas jag och tror att vi kommer ha mycket högre lägsta nivå än vad vi hade förra året. Den var ju orimligt låg förra året. Sen, vi vill egentligen bara bygga vidare på det som var bra under hösten förra året. Men det är ju att vi kan anpassa oss i matcher lite som det har varit nu. Utifrån hur det ser ut, vilka man möter och hur förhållanden är. Att vi har den matchplan som passar bäst just för den dagen. Vi kanske inte lika så som kanske Hammarby gör, att de ska spela på ett visst sätt och det ska klacka och sånt liksom, utan vi blir lite mer vinna på det sättet som vi tror är lättast för dagen. Du, för egen del då, du har ju spelat samtliga matcher hittills och gjort det med den äran, men det är ju ständiga rapporter i media om att AIK jagar en konkurrent om vänsterbacksplatsen. Hur är det att liksom följa det från utsidan, att det nästan varannan dag kommer, nu är det vänsterback som ska in och vänsterback ska in och nu tittar de på den och nu tittar de på den. Hur är det för dig? Nej, egentligen inte det något konstigt när man spelar i ett sånt här lag. Det är riktigt som spelare hela tiden. Så man är ganska van med, man har varit med ett tag. Sen är det klart att det har blivit lite speciellt sen 81 och drog, och då är det också ganska naturligt att man letar efter en konkurrent till mig. Men det enda jag kan göra, det är ju fokusera på mitt och göra mitt på planen. Något annat kan jag inte fokusera på egentligen. Och allt som görs är ju för AIKs bästa. Så att, det är inget konstigt med det. Utan jag försöker bara fokusera på mitt så gott det går. Följer du liksom, hänger man med i snacket i media? Alltså, hängde du med på att liksom, okej, nu är Adam Andersson. Ja. Eller skippar man det helt? Nej, jag hänger faktiskt inte med speciellt mycket. Det är klart att man hänger med, men det är inte så att man aktivt söker upp något, utan det är klart att man kommer över uppgifter ibland, man pratar ju och snackar, men det är inget jag liksom går in aktivt och kollar och sådär, nej.
Ah, okay. Du, speciell vecka nu med tanke på att det är Djurgården som väntar på söndag. Hur är liksom stämning i lag derbyveckor? Alltså, märker du när du kommer till, ni är väl träningslediga idag, men när du kommer till Karlberg imorgon, kommer du märka att okej, okay, nu är det derbyvecka? Ja, men det är lite extra, det känns som det är lite extra fokus och man kanske är extra noga med detaljerna och det. Ja, men ska jag säga att det ligger lite i luften liksom. Det är någonting extra som ska hända till helgen. En grej som ju media håller på med nu och som ju alltid har varit, som ju blev en snackis redan inför Mjällby när tidigare Djurgårdsspelaren Jakob Bergström gick ut och sa att han väldigt gärna ville möta AIK och det där. Det är ju att media har blivit liksom lite desperata att rycka ur citat från spelare för att liksom kasta in vedträn i elden. Du som har varit i AIK ett tag och du som är AIK i grunden. Hur gör ni där med de nya spelarna? Ger ni dem en snabb skola i att nu håller vi käft i media, eller hur funkar det där? Ja, men man är ganska snabb på att, säga till dem hur vi gör i sådana här situationer. Och det är klart att vissa spelare som man kanske tänker är lite kaxiga än andra, kanske man får säga till en, påminna om en extra gång innan liksom. Men vi som har varit med tar vi. Är ganska snabba med att säga hur vi gör det. Acke, du är inne på det att man är lite kaxig och sådär. I våras minns jag Djurgården, jag minns ju derbyt på Stockholmsarenan. Du får ju rött kort där. Får du också påminna dig själv lite att så här, fan, känslorna får inte ta över för mycket så att det inte blir som i våras då för din egna del, liksom, att det blir ett rött kort där. Ja, det är klart. Alltså, så här, man behöver ju ingen extra upptagning inför sån här match. Det är mer snarare att alltså hålla tillbaka sig själv lite om man ska vara ärlig, så är det nog för alla också att man, ja men även om det är en speciell vecka nu som jag säger inför derbyt, så ska man ju liksom, man ska göra allt som man gjort som en vanlig match och kanske inte försöka tänka på matchen allt för mycket, allt för tidigt, utan försöka ta det som en vanlig match, vilket inte är, men ja, för att man inte ska koka över helt liksom. Du får köra klassisk musik på väg till bilen istället för rock som du behövde köra till Strandvallen. Exakt. Ja, men det blir måsat till Karlberg framöver. Låter klokt. Ja, det som AIK blir man ju ändå, att det finns ändå en utpräglad liksom taktik vad gäller just det här mediala och att folk försöker ju rycka ut någonting ur spelarna. Där gör vi det bra, Acke, och där har ni ju ett ansvar mot de nya. Man kunde ju nästan tyda att ja, men Ellingsen och sådär inför Mjällby att aj, vänta nu, ska de gå i fällan? Men där har ni ett viktigt jobb att göra, Acke. Ja, nej, men det är den vägen vi tror på. Vi blev lite glada när vi såg vad Bergström hade snackat innan. Saletros får jobba. Vi bara tackar och tar emot det. Man såg ju Saletros var framme på Selina några gånger på nu Mjällby borta senast. Så det blir ett stort jobb för Saletros att spelarna lugna nu inför söndag. Ja, definitivt. Under matchen. Definitivt. Tack för att vi fick ringa och kör så ryker i helgen. Ja, tack så mycket. Vi hörs. Ha det. Ciao. Hörrni, vi har våra vänner på Volt med oss och det är ju en kanonapp där man kan beställa allt från matvaror till blommor till sin partner, kanske lite fika, kosmetik och andra produkter. Under mars månad har de en massa erbjudanden för att kicka igång den här våren som precis har börjat. Så jag tycker ni ska ladda ner appen i er telefon och utforska vad Volt har att erbjuda i just eran stad. Tack för det, Volt! Marcus Tapper, ska vi lämna Mjällby AIK eller? Det kan vi göra. Tycker vi gör. Vi ska komma till DIF-derbyt, Djurgården-Degen. Det kommer efter vi har ringt Ponne. Vi ska ringa Ponne om en kvart sådär, så att vi börjar röra oss mot den matchen istället. Från ett Peking-perspektiv, do tell. Oh, vilken, börjar ju bra. Ja, oh, vilken konstig match från ett Peking-perspektiv ändå. Att man inför matchen hade ju, som vi var inne på förra veckan och vi även pratade om mycket privat, att det här har ju känts som noll förväntning nästan. Att det är klart vi åker här, men bra att vi gick till kvart, vi är på rätt, alltså sådär. Sen börjar ju matchen och då har man ju, får man ju alltid upp hopp när det väl är match. Liksom. Och sen när 1-0 kommer så pass fort som det gör också, så då börjar man ju känna att... Då måste du ju trott på ja. Eller alltså. Alltså då börjar man känna att det här kan vi nog... vi kan göra en match av det i alla fall, så att säga. Och det tycker jag egentligen hela första halvlek, så tycker jag att vi...
vi visar att vi är liksom lite av ett annat lag i år. Vi ligger väldigt mycket bättre i försvar. Malmö har ju mycket boll så in i helvete, men de kommer ju faktiskt inte till så mycket farliga chanser i första halvlek, utan jag tycker vi försvarar vårt mål och vår box väldigt, väldigt bra liksom. Med lite undantag för målet och något tillfälle till där Anton Eriksson och Jaja Kalle går bort sig lite, som väl är de som går bort sig i den här matchen. Annars tycker jag att Dino Saliovic på defensivt mittfält och Max Watson och Daniel Eid gör ett kanonjobb liksom. Så att efter första halvlek när vi har 1-1, där känner man ju att det är en riktigt bra halvlek. Alltså, jag är väldigt nöjd med den. Och sen så från minut 46 ungefär, så är det ju, då kommer ju Malmö ut och visa vad de kan så att säga. Alltså vilken halvlek de gör. Man sitter ju och känner att det här, det går liksom inte. Alltså det här kommer inte gå. För att de trycker ju ner oss totalt. Och vi blir ju också, vi kan ju inte hantera det. Alltså de är ju ett snäpp över på allt liksom. Att så fort vi väl får boll så är ju Malmö där på en sekund. Och våra spelare tar ju en sekund för mycket på sig. Eller en touch för mycket och tappar igen. Så att vi kommer ju knappt ur eget straffområde mellan minut 45 och 70 i princip. Så att där känner man ju, jag vet att vi sa det framför tvn också, att så här, ah ja, när 2-1 kommer blir det ju 5-1. Så att, alltså vet du vad man kände lite grann när man satt och såg matchen? Att jag tyckte att det blev tydligt att här är det ett lag som har tränat på konstgräs i 4 veckor. Alltså, här är det ett lag som kan växla upp så här också. Ja, men, alltså, men just det där du pratar om med att komma in i pressen, alltså återerövringspressen tidigt. Där syntes det att det är ett lag som har lite större bekymmer att hantera bollen snabbt på det här underlaget. Att man är van vid att, vänta nu, på det här konstgräset vi har kört på i 4 veckor och alla våra matcher hittills, där funkar det ju att ta emot bollen på det här sättet. Det gör det inte riktigt här. Malmö som är vana nu med att träna på gräs, att spela matcher på gräs, det var en helt annan fysik. Alltså det kändes som att Peking var ner i andra halvlek, stora delar, den perioden du beskriver, kändes det som att är det Pekings P19 mot Malmös herrlag? Att det alltså var, varje gång vi fick boll så bara passade vi tillbaka den till Malmö eller tappade den. Exakt. Det var ju liksom plågsamt där. Sen så, ja, alltså det blir ju liksom två olika matcher man pratar om på något sätt. För det är klart att vi, ja, 5-2 målet är ju vad det är. Det är ju slut då. Liksom. Ja, ja. Men att vi släpper in 4 till slut, det är ju klart att det är ju dåligt. Och det är synd att få se att Malmö är så pass mycket bättre än vi är. Men att vi liksom håller 1-1 så pass länge som vi gör. Alltså jag tycker att det blir så jävla dumt av att vi inte bara förlorar med 2-1. För då hade det varit lättare att sitta här och säga att så här, fan, det här känns ändå rätt okej liksom. Men det blir ju svårt när man släpper 4 att säga det. Så det är mycket som faller i slutet av matchen. Och i andra halvlek, jag tycker också att det är smärtsamt att se vissa individuella små grejer. Alltså vi ska ju göra 2-0 om inte Vito Hammershaimb Mistrati får något. Jag vet inte vad som hände. Det var liksom 2-1 från halva plan. Och han, istället för att bara passa över den till ett dunderfri läge, så bara råkar han passa ner den till Johan Dahlin istället. Och det är lite sådana där att man känner att hade Malmö haft, ja, hade Malmö haft det där läget, hade det ju inte slutat sådär liksom. Men ja, det finns en del positiva grejer att ta med sig. Det finns också en reality check i hur mycket vi har kvar innan vi ska kunna mäta oss mot de bästa lagen. Och den var väl ganska väntad också på något sätt. Så att Jag är inte panik. Jag har ingen panik eller är så pass förvånad eller ledsen över det. Att det blev som det blev. Utan jag känner att det finns mycket bra att ta med sig. Framförallt första halvlek. Och ja, mer ett nyp i armen av hur jävla bra Malmö är. Alltså, för deras andra halvlek är ju, den är ju helt otrolig. Alltså, vilken press de sätter oss under och vilket spel de har. Och vilka spelare de har också. Sen är det ju för jävligt att det är mot oss som alla sopor ska vakna alltid. Att liksom, varenda spelare som har varit kass i 10 matcher gör ju alltid sitt första mål mot oss de senaste åren. Nu Jörgensen som gör 2 och Botheim som gör 1. Så man, ja, hur lucky är du på Spången? För det var väl han, alltså det kan vi väl säga, det var han som jinxade. Det var ju han som förstörde matchen. Ja. Alltså när vi leder med 1-0, då skriver alltså Spång, redan innan matchen. När elvan kommer. Ja, redan innan matchen skriver Spångberg i vår gemensamma chatt så, ja, Botheim och Jörgensen spelar, ni kan nog vinna, sådär. Och sen gör de liksom 3. Jag skrev, nu har ni er chans. Alltså, jävla idiot. Men så det är ju störigt såklart, men ja, det är en match som är vad den är här. Det är svårt att göra mycket av. Det finns ju små grejer som man blir glad av också. Tim Pritsas mål till exempel. Alltså en spelare som gör sådana mål har vi inte haft sedan Jonathan Levi. Alltså, bara att han kommer in och gör det i första matchen känns ju som, ja, det är en X-faktor. Fan vad kul att ha en X-faktor i laget igen för första gången på rätt lång tid. Liksom. Man hade velat höra konversationen mellan Johan Dahlin och Tim Pritsa där. För Tim Pritsa springer fram och vill hämta bollen. För han gör ju mål typ ganska exakt i 90. 4-2. Två bollar upp.
Han gör ju det han ska göra såklart. Det är, sjukare saker har hänt, men det är klart att det är osannolikt att man ska... Sjukare saker hände 4 minuter senare när det är 10 sekunder kvar och Peking är 2 bollar ner och Oskar Jansson ska upp på hörnan. Här pratar vi om att det var en diskussion på årsmötet. Ska man skicka upp Oskar Jansson på hörnor eller inte? Det är den här gubbens fel. Motionen gick igenom. Vet ni vad som hade varit otroligt nice på tal om den hörnan? Det är ju om, vem var det som dömde? Jag vet inte vem det var som dömde. Glenn, tror jag. Var det det? Ja, jag tror det hade varit nice om han blåste av när Tai 20 meter från mål. Nej, klockan är... Det är tyvärr matchen är över. Men andra positiva är Dino Saliovic, som jag är förvånad. Jag hade lite gett upp honom. Han har blivit 21 och han var utlånad till Gais förra säsongen. Och helt plötsligt kommer tillbaka och startar varenda match som centralt mittfält. Och är jättebra. Jag tycker i första halvlek att han... Alltså han klarar verkligen av Malmös anfall och mittfält, vilket är förvånande nästan. Så att honom är jag väldigt positivt inställd till. Och sen är det ju det som jag varit inne på innan, att sparkapitalet lite. Att jag tror inte Chabani och Carl Björk är de som kommer spela. Nu är det snarare att de har fått fortsätta på grund av att de har spelat tidigare och det är en tävlingsmatch. Det är dumt att börja chansa hålla på med nytt liksom. Vi alla Peking-supportrar minns ju när Jens Gustafsson bytte taktik inför finalen och vi förlorade med 4-1 mot Östersund på grund av det. Så att det är väl lite därför de har fått fortsätta. Jag tror ju fortfarande att det är Tim Pritza och Sigurd Geirsson som kommer spela där, och även kanske Lushaku på mitten. Så att det ska bli spännande att se vad som händer i träningsmatcherna nu veckorna som kommer. Alltså hur man gör om, för att jag förstår att man inte gör om när det är tävlingsmatch på tävlingsmatch, men jag tror inte att grundtanken är att vi ska spela med riktigt de spelarna som spelar nu faktiskt. Så att, sen var det väl också tydligt alltså, att luften gick ur, alltså den bästa spelaren ni har i laget från i fjol är ju Trausasson. Han var sämst på plan. Ja, han var sämst på plan och är ju också, han är helt slut i 65:e. Han byts ut 10 minuter senare, står det 3-1 på tavlan istället för 1-1 på tavlan. Ja, även om han är dålig så är det ändå en symbolspelare för laget, att det är en av motorerna, en av nyckelspelarna, en av fanbärarna som lite grann så här kastar in en handduk och då föll alltihopa nästan. Ja, i vår IFK-podd vi gör var ju en av mina kollegor inne på att det är dags att bänka Trausasson. Det tyckte jag ändå var härligt. Men jag tycker att det är lite allmänt märks det att när 2-1-målet kommer över laget, då så länge vi lyckas försvara 1-1, för att vi försvarar ju med våra liv till det blir 2-1. Alltså det är så mycket teckningar och panik och rensningar och så här. När det väl kommer, då känner man väl lite att det blir kört liksom. Och det stör mig såklart också att det kommer på att Botheim dubbelhandsknuffar undan Anton Eriksson, den jäveln. Det får Glenn ta på sig den här förlusten, som vanligt med SVM. Det är Glenn och Spången. Ja, exakt. Ja. Jag ber om ursäkt från mitt håll i alla fall. Men jag tyckte det var intressant också att se, alltså, för att Malmö har vi pratat om det, att alltså, deras gruppspel var ju verkligen så att de gjorde det de behövde och inte så mycket mer. Och det var ja, men, mycket rotation, många unga som fick hoppa in och liksom stor, lång skadelista och allt vad det har varit. Och så gör man en första halvlek där jag tycker så här, ja Malmö har mycket boll, men det är en ganska jämn första halvlek. Jag tycker Peking står bra. Men så jag satt och kollade på den här matchen och kände lite så här, fan, nu vill jag ju se hur bra är Malmö då? Alltså vi har suttit här hälften liksom raljant, hälften seriöst att så här, de kommer vinna med 15 poäng i år. Alltså, Svanen sitter på lillespelet, god besegrade. Ja, men det är det man känner, och som vi har pratat om tidigare med att konkurrenterna känns lite svagare, även om Djurgården har visat sig att de kanske är på riktigt ändå sådär. Så känner man ju såhär, fan, kan man få se hur bra Malmö ska vara i år då? Mm. För att första 45 tycker jag inte är så imponerande. Jag tycker det är ganska långsamt bolltempo i perioder och sådär, men alltså, som du är inne på, fan vad de kommer ut i andra halvlek, och framförallt pressspel, att det kommer vara svårt, för de är också så jävla mångfacetterade, att de är enormt spelskickliga som alla Rydströms lag är och den truppen som finns där, men de visar ju också tycker jag i andra halvlek i den här matchen att de är ju också spelskickliga, men också de kan också vara tunga om de behöver vara tunga så att säga. Alltså då har de Botheim och Kestelin och den ligan också, så att de, alltså det kommer vara svårt att stå emot dem när de väl är bra. Ja, och sen alltså, den här matchen, de byter inte ens in Kiese Thelin eller Vecchia och sitta kvar på bänken. Nej, men alltså inhoppet som Taha gör, alltså då är det ju kört. Och igen samma grej jag pratade om förra veckan, att man sitter och kokar över att Andreas Alm gör för sena byten igen. För att i minut 65 såg man ju att 3 byten måste göras här, för att våra spelare är ju döda varenda en. Trausasson hostade ju upp en lunga innan han klev av. Ja, liksom. Och bytena kommer inte förrän 3-1 egentligen. Det är bara vänja dig. Då är det ju kört. Liksom. Ja, det är samma båt sitter vi, ja, AIK och Snoka. Men det är nästan elakt det där de pysslar med. Alltså nästan motionsläge, det är årsmötestider. Är Ta Ali med i truppen så måste han starta.
Ja, verkligen. För att det är elakt att låta en backlinje svettas och liksom hosta lungorna ur sig 65 alltså, minuter och sen kastar man in Taha Ali. Så här, alltså, det är elakt alltså. Alltså. Men att de kunde byta in trion. De kunde ju alltså sätta in Taha, Vecchia och Kiese Thelin. När man såg det var man så, jaha. Eftersom vi gör Totosvenskan tillsammans med vännerna på ATG. Gör som jag gjorde i den här matchen. Kika på lilla refill-partyt när Malmö byter in Taha Ali. För det gjorde jag kan jag säga. Nej, men då måste man vara 18 år såklart och inte ha problem med spel. För då finns det stödlinjen på det. Men lite tips. Att det är en spelare som inte hatar att komma in mot en trött backlinje. Men vi pratar ju mycket alltså. Om att det är en match av två skeenden egentligen. Liksom, första halvlek, andra halvlek. Jag missade ju matchen tyvärr. Men ger Rydström några stora förändringar in i andra som gör att det blir så stor skillnad? Märker ni någonting i matchbilden där? Jag tycker snarare att det känns som att han har sagt gubbar, dra upp den där spaken en växel nu bara. Ja, liksom. Och det kombinerat med, skulle vilja säga, att Peking i första 45, då har man en ork i att också vara noggranna när man sätts under press. Alltså, vi har ju ett gäng kontringar. Ja, exakt. Och det är det sättet lag kommer kunna såra Malmö på i år, att du är... Alltså de kliver högt med den där backlinjen. Vi ska ringa Ponnall snart. Men det är där, alltså nu är målet i viss mån en bjudning. Peking gör lite grann så. Men det är ju den typen av kontringsmål man kommer kunna göra på Malmö. Jag vill säga med det målet dock, att titta om på Tottes löpning när han får med sig båda backarna innan det målet. Det är väldigt bra gjort av honom. Ja. Men alltså, du är med på vad jag menar. Ja. Alltså, det är ju, du kommer behöva vara jävligt noggrann i, och så här, i viss mån också kylig i första bollen du slår när de kliver upp i pressen. Men min bild är väl att Peking, de orkar det i ungefär 45 minuter. Ja. Sen så är det är för jobbigt och det är för svårt att på något sätt spela sig ur den och kontra på Malmö. Sen absolut att Malmö, de lägger ju en till växel bara. Ja. Alltså så. Men jag ska, så här om man ska sammanfatta, så känns det helt sjukt att säga efter en tremålsförlust. Nu är återigen 5-2 är ju vad det är då. Men efter en tremålsförlust känns det konstigt att säga, men jag... känner mig ju fortsatt trygg i att vi är på en bättre plats nu än vi var förra säsongen, så att säga. Förra säsongen hade vi legat under med 3-0 i halvtid och sen hade Malmö bara chillat av matchen. Och det får en ju att känna, inte att vi kommer liksom vara jättemycket bättre, men vi kanske kommer vara 6-7 istället för 9 då, med lite roligare och yngre lag. Ja. Jävlar. Sirius låg ju 20 poäng efter inför hösten och gick om. Just det, var en ganska rejäl utcheckning ni bedrev. Ja, jo, vi torskade 8 av de sista 9, va? Ja, och nära där på Varberg också i omgång 29. 4, nej, 3-0 efter 20 minuter. Ja, men det känns fortsatt bättre än det gjorde innan, och flera nya spelare som steppar upp också, vilket gör mig glad. Ja, det är väl också någon form av tröst i att så här... Ja, men Pritsa och Sigurd Geison inte riktigt match. Alltså startredo. Där finns också ett centralt mittfält där Traustason inte är 100%. Där Jesper Ceesay har varit skadad. Alltså Ceesay börjar jag bli jävligt orolig över. För att han är ju småskadad hela tiden. Alltså han har ju max kunnat spela 5 matcher i rad. Liksom, och man trodde ju att det var på grund av någon skada han hade där och då. Men nu har det ju gått över ett år. Och han... är väldigt sällan i spelskick, och det känns ju lite trist. Ja, det förstår jag, men jag menar att så här, det är inte det bästa laget Peking kan ställa på benen som kliver in och förlorar den här matchen, men ändå står upp bra i dryga timmen. Mm. Ja, så det finns ju ändå någon form av tröst i det. Ja, verkligen. Vi ska ringa upp Pontus Jansson och kolla och gratulera och blicka framåt även med honom. De har väl, de ska väl till Örjans. Det blev bortamatch mot Halmstad. Jag trodde alla att det skulle bli en Stockholmsmatch. Men BP gick och torskade. Det blir väl Stockholmsmatch i finalen, va? Eftersom den krockar med Eurovision så kommer det ju lottas. Gör den i Stockholm. Alltså? Ja, jag tror det. Okay. Ja, det är Eurovision. Vi satt och spekulerade. Eurovision kör du. Eurovision. Nu har vi i alla fall, Ponne med oss. Hallå Ponne. Ja. Hur är läget? Det är lugnt. Grattis till semifinalplats. Tack så mycket. Vi har suttit och pratat om den här matchen ur ett Peking-perspektiv med Tapper. Och vi kan väl börja med att fråga dig vad Rydström egentligen sa i paus. För jävlar vad ni växlade upp i andra. Ja, han sa att det är Norrköping i möte. För fan, kom igen, hej. Ja, det var ungefär det vi trodde. Då. Skruvade upp det en liten växel bara. Nej, men alltså, jag tyckte även första halvlek var bra. Alltså. Det är såklart att släppa in ett mål efter 2 minuter. Det är inte heller optimalt. Men jag tyckte vi studsade tillbaka, det var. Och jag vet inte när 1-1 kommer. Det kommer väl ganska tidigt. Så att även första halvlek tycker jag är bra. Men såklart andra halvlek så får vi rätt på det som vi, ja, det som vi har i oss. Som vi, säger så. Alltså, vi har ju den här högsta nivån som vi kanske inte visat hittills denna säsongen. Men fick det mesta att stämma. Sen så är det också så att när det väl funkar, och tycker alla att det är kul att spela fotboll, och vill alla vara med, och vill alla ta löpning, alla vill göra mål, alla vill delta, och man är mer modig, man har, ja,
högre risknivå och så vidare. Så att det var en sån halvlek där det mesta stämde ju. Hur viktigt var det att få det här kvittot ändå? För att vi pratade också om att så här, ert gruppspel var ju lite grann så här, ni gör det som krävs av er, men det är inget, det är liksom inte, visst det är 8-0 med B-laget lite grann uppe i Luleå och mot Öster är det en helt okej match, men det är två hörnmål relativt sent och så 1-1 mot Varberg i sista. Det var ju liksom inget glimrande Malmö, så att man har ju suttit och väntat lite grann på en insats och ett kvitto som skvallrar om att okej, det här är fortfarande Malmö FF. Det fick man ju ändå i den här andra halvleken. Och skönt är det att få det för laget också, att säga okej, vi är fortfarande jävligt bra. Jo, nej, men såklart, man mår alltid bra av det där såklart. Men vi är också i en process, det har jag sagt i andra intervjuer. Vi tränar väldigt hårt tillfället och har gjort egentligen sen start. Så Henke och de brukar ju säga att typ trust the process, att vi ska lita på varför, ja, vad vi gör och varför vi gör det. Så jag vet inte, säkerligen andra lag tränar hårt också, men jag känner i alla fall, många av oss upplever att det är nu aldrig någon av oss som har varit med att man har tränat så hårt som vi har gjort de här månaderna. Så att lägga in det beräkningen också, så klart att då kommer det inte kanske funka till 100% i varje match, och då har vi inte kanske heller gjort det de första mötena. Men samma här, vi har gjort det som krävs och nu börjar vi den här träningsdosen gå ner lite också, träna lite mindre, träna fortfarande hårt men lite mindre i alla fall. Och då, ja, då får man en insats som den är god. Hur viktigt skulle du säga att det var för spelare som Botheim och Jörgensen, som, alltså Botheim, han är ändå anfallare och har gått mållös i de första matcherna, och Jörgensen har väl inte fått så här flygande start även om alla har sett lite glimtar av vad han kan. Hur viktigt är det för deras, eller för dem att göra mål, tror du? Nej, men väldigt viktigt. Det kunde man se redan på. När Sebbe gör 1-1 igår så ser man direkt hur par axlarna sjunker ner och han tar för sig med. Jag gör 90 riktigt bra minuter igår och väldigt kul att se. Man kunde också se när han blir utbytt, stående versioner från läktarna och även alla vid laget står och applåderar och är väldigt glada för hans skull. Så det är också någonting fint i det där. Vi har en stor och bred trupp men alla bryr sig om varandra. Alla har... Jag är nästan lite för bra för tillfället. Det kommer såklart dyka upp situationer under säsongen som inte är lika positiva. Med den breda truppen som vi har, men för tillfället så är det som att vi alla drar i samma riktning. Så att det är positivt såklart. Hyfsade lyxproblem också när man har en avgörande liksom, slutspelsmatch i Svenska Cupen. En titel som Malmö definitivt inte har prenumererat på de senaste åren. Ni lämnar ändå Vecchia och Kiese Thelin på bänken. Det säger ju en del om truppredden. Ja, exakt. Det slog inte som att förrän efter matchen. Jag ser att Steff och Isak har inte ens kommit in. Ja. Så att, ja, det säger ju ner om det hela. Men det är klart att det är det jag menar. Även de vill ju spela. Även de vill ju delta. Sen har vi AC som är på väg tillbaka. Oliver på väg tillbaka. Ja. Så att, det är ett krigsproblem som på tillfället funkar jäkligt bra. Alla då har ju samma riktning. Så jag hoppas att vi kan hålla i sig hela året. Men där är en mogen grupp där vi alla vill det bästa för föreningen. Så att, det kommer vi hantera bra om det skulle bli några små saker under resan gång. Hur skönt är det att stå där på plan i 65 minuten? Jag tror du delade den känslan man fick när man tittade, att okej, nu Peking börjar bli ganska så jävla trötta. Våran press biter, vi vinner tillbaks bollen gång på gång, vi kommer i våg efter våg. Och så blickar du ut mot bänken och ser att nu ska vi också sätta in Taali på det här. Alltså där pratar vi lyx. Oha, jag kallade det elakt utav Rydström att hålla på så där. Ja, det var någon som sa det, att deras högerback kan bara virra på huvudet och sucka det. Han sa att han har gjort det bara i 60 minuter och helt plötsligt ska Taa komma in också. Det är klart att det inte... Hade man själv varit högerback så hade man inte jublat över det. Ja, då hade du i känning baksida direkt. Ja, det är bara att ta bitet. Det kommer inte snabbt, ja. Nej, men det är klart att det är en jätteboost. Jag menar, är det inte Taa så kan vi få in Vecchia eller Isak som du nämnde och så vidare. Så att det är klart att Henke brukar använda det här, och det gillar inte Taa själv. Att han ska få komma in efter 60 för att de är trötta. Han vill ju såklart spela, det förstår jag. Alltså från start och spela 90 minuter. Men det är klart, har du det möjligheten att kunna vila Taa först och sätta in den sista 30, så det är klart att det är inte roligt att vara högerback i det läget. Vad kände du, för att jag menar Tapper, det har ju varit en liten snackis här, kanske framförallt på andra sidan slutspelsträdet där AIK fick, och det blev en grej av att Jakob Bergström gick ut och sa att liksom, jag hoppas jag får möta AIK, och nu försöker media bygga upp samma typ av ordkrig mellan AIK och Djurgården, och spelare ska liksom passa sig lite för vad de säger i media för att ge liksom tändvätska till de andra. Tänker man på sånt själv när Rydström går ut och kör liksom att nej, men vi vilar någon gubbe här för han ska spela semifinalen sen? Vadå, sa han det egentligen då? Tapper var inne på något, hade någon tändvätska här. Jag vill ge AC en veckas bra träningar till och möjlighet att bygga upp sig ytterligare. Han får gå in i semifinalen istället, säger Henrik Rydström.
Hatar du inte Ponne? Nej, det är en del av det. Vi har ju vår lagledare. Han sa inför matchen mot Norrköping att ja, om vi nu spelar semifinal nästa helg så blir det mot Halmstad. Så då blev de ju fly förbannade i rummet. Lite så kul att göra om. När vi, det är ju när vi spelar semifinal nästa helg, inte om. Så då fick han sig en läxa av ja, för Danne var också där, men främst av Henke då ju. Så att, ja, men det ligger ju någonting i det. Att vi, såklart när det går bra så får man inte höra det. Så då kommer det obemärkt förbi. Men hade vi förlorat såklart att Norrköping hade säkerligen använt det där ju. Men nej, en kul grej ju. Jag har ändå bott i Malmö och vet hur mycket ni brukar se ner på dryga smålänningar som tar över Möllan och sådär. Alltså, känner du inte lite när han står där och är småländsk och dryg att vad fan, du är inte Malmö, dra härifrån. Klart det är långskott härifrån. Nej, men han börjar bli i alla fall, så att, det är ju positivt. Men du Ponne, Penna var ju tillbaka i den här matchen på tal om Rydström som vi pratade om hans kanske ja, men, fysiska status, han har inte sprungit så mycket och så vidare och så vidare. Hur, liksom, hur viktig är han för er och vart är han i sin liksom, fysiska process eller vad man ska säga, du som ser honom på träning? Ja, nej men Sergio är ju en otrolig spelare. Alltså, hade han bara haft lite högre temponivå i sig så hade han ju spelat i en annan liga. Så det är väl på något sätt det som håller han kvar hos oss. Men alltså, det är en otrolig spelare. Han är ju sätter tempot i match och han är bra även i andra bollspel. Och han är ju egentligen navet i vårt spel. Och jag tyckte han var riktigt bra igen. Så att, nej men jag förstår ju vad det är så här. Vi har ju tränat som idioter och det är klart att det passar inte Sergio perfekt. Då kommer han knappt av planen efteråt, så trött han är. Så att, det är såklart, det går ju hemma i honom såklart när vi tränar så hårt som vi gör. Men det är också till det positiva, det långa löpet tror jag. Men ja, det var jag sa ju omklädningsrummet till Sergio att Henke hade sagt någonting på presskonferensen efter... mot Varberg att ja, men Sergio spelade inte för han sprungit och så vidare. Så, alltså, hans blick, han blev så irriterad när han hörde det. Men så jag var tvungen att lyssna om hela vad Henke sa. Så då var det inte så farligt utan det var rätt milt att han hade lite känning med därför han spelade. Men du kunde ju, alltså om Penja hade blivit lack på riktigt, hade du ju bara... Han blev lack på riktigt så jag var där och sa att detta måste jag fan rätta till så att han går irriterad på riktigt. Men alltså å andra sidan, man kan ju hävda att såhär, ej Sergio, han har inte fel. Alltså bror, börja springa lite alltså. Men exakt, lite så var det ju. Men nej, men otroligt, riktigt bra igår igen. Så att han är viktig för oss. Mm. Ska vi fortsätta prata lite lagkamrater här. Jens Stryger Larsen har kommit in i truppen. Du har en ny lekkamrat där till höger om dig i backlinjen. Vad är kvalitet hos honom som har kommit in i årets upplaga av Malmö FF som du tror du kan dra nytta av under året? Ja, nej. Men han visade även igår igen hur bra han är egentligen överallt. Han är rätt flexibel i sin roll som högerback. Han rör sig fritt, han springer mycket, han vinner sina dueller. Men det som slår mig mest är att han är en otrolig vinnarskalle, otrolig karaktär. På något sätt, ibland kan jag känna att det är typ bara jag som får dra hela det lasset ibland med snacka, med hålla igång grabbarna och så vidare. Men det är skönt att få honom med sig nu också. Han, ja, han tillåter inte någon att vara vad som sagt, inte påkopplad och... En otrolig skalle på han. Han kommer att vara otroligt viktig för oss under ja, främst detta året. Men även för kommande säsong. Alltså en otroligt bra värvning som ja, gått lite obemärkt förbi kanske. Nu börjar väl folk förstå hur bra han är. Och, ja, otroligt fin. Du, Halmstad borta här i semifinalen då. Rätt bra chans att nå final även ifall det var på håret mot Halmstad borta i fjol. När var det Patriot som fick hoppa in och amen, stänka dit balja i 98 eller vad fan det var. Ska man inte underskatta alltså Örjans Wall? Nej, exakt. Framförallt nu, vi spelar väl på en parkeringsplats också, har jag hört. Så vi får se hur bra mattan är. Men nej, det är kul. Då. Jag har inte varit på Örjans Wall på, jag kan vara 10 år. 10 för 10 år som jag var senast. Så att det ska bli kul att åka tillbaka. Jag gillar arenan, det är mysigt och hoppas att vi får med så mycket folk också. Sen såklart kommer det bli en tuff match. De är bra på att göra det svårt för sina motståndare. Hur mycket, jag måste bara fråga det. Jag hade en liten tanke där som jag dels så här, ni är ett bättre lag än Peking så att ni käkade upp dem i pressen var kanske inte jätteförvånande. Men jag upplevde lite grann som att Peking-spelarna var lite förvana vid att träna på konstgräs. Alltså deras bollmottagningar och bollbehandling ibland tyckte jag skvallrade om att så här, uff, det var länge sedan de här grabbarna var på gräs för att det var märkliga situationer som ni bara klev in och vann. Hur mycket kör ni på gräs nu? Ja, vi har tränat på gräs sen vi kom hem från Marbella, vad kan det vara, 2-3 veckor sedan. Det är inte så mycket gräs kvar om jag ska vara ärlig. Den är väl helt okej. Jag har väl kanske för höga krav därifrån jag kommer.
Men nej, vi har tränat på gräsen. Vi kom, eller, och så plus då 2 veckor i Marbella. Så vi var ju på gräsen i början av februari. Så klart ett lyx. Alltså, det är ju lyx att kunna ha det så i Sverige. Det fattar jag ju. Och det är kanske inte ens geografiskt möjligt för Norrköping heller att göra liknande. Så att, ja, nej, det är klart det kanske ligger någonting i det du säger. Men också som jag sa, lag som kommer till oss och försöker spela. Och när vi får in pressen och det får det att funka, det är klart att då kan det bli 5 mål i röven. Så är det. Du, ska vi säga något om att du fick fin besök i helgen? Thomas han var, eller Wilbacher var. Ja, du, Wilbacher var ner och hälsa på. Bjöds på glass och grejer, jävla trevligt. Han gick runt och strosade runt i huset. Jag brukar alltid ha mycket folk hemma med vänner och så vidare. Han gick runt och tuggade med de flesta. Han var skönt. Ja, han hyllade din gaming-rigg i källaren. Imponerad. Ja, ja, då var jag faktiskt inte med där nere, så jag vet inte vad han har sett på nedanvåningen. Det här var kul att ha han här. Alltså, en otrolig karaktär. Sitt inte i stolen bara på nätet. Skippa det. Nej, jag får gå ner och kolla sen vad han har gjort. Ja, det är bra. Det är bra. Du kör hårt i helgen då. Så kanske. Det ryktades ju om att det blir bortamatch i finalen. Det är någon Mello i Malmö. Varsågoda, där har ni liksom, där får ni känna på det och vara AIK. Skikt, alltså, jag är klart som fan att det blir final i Stockholm. Det är inte något Stockholmslag som har planerat Mello. Det kan jag lova dig. För AIK har inte spelat på hemmaplanen tack vare den här skiten. Nej, ni går ju inte till finalen då, så det var inte att göra. Nej, det oroar jag mig inte. Det blir Malmö Djurgården, eller Djurgården Malmö då. Precis, ja. Precis. Vi får se. Ponne, se till att kanske ta er dit själva också. Får du se? Vi har redan bokat hotell i Stockholm i maj. Ja, men då så. Som de ryker nu alltså. Ja, kämpa på. Du tror inte på jinx i alla fall. Det är gott att höra. Jag sitter och knackar i trä och håller på hela tiden. Ja, det är bra. Vi hörs då. Det gör vi. Ha det fint. Hej. Tuttosvenskan är fortsatt sponsrade av AID, som alltså stavas AYD, men uttalas AID. De är experter på manlig hälsa och de hjälper män med allt ifrån håravfall till akne och hjälper att nå just din idealvikt, va? Det tar 10 minuter att komma igång med behandlingen på aid.se. Man fyller bara i ett formulär så får man hjälp och recept hemskickade till sig och uppföljning med läkare. Det här har vi gått igenom innan. En enkel process, värt att göra, för vi är alla... Vi är i den åldern, va? Ni som tittar och lyssnar och vi som är här, att man börjar inse att den här kroppen mår inget bra ni. Så aid.se, använd koden XYZ i kassan så får man en fri läkarbedömning när man påbörjar sin behandling. Stort tack till Aid. Du, Spången, det har vi inte ens berört än, men rätt skönt ändå att få en hemmamatch äntligen. Ja, fan vad kul det ska bli. Alltså det stärker ju lite grann tesen om att AIK har varit starka hittills, som jag har spelat 4-4 bortamatcher. Ja, exakt. Det är skillnad från Bayern då till exempel. Ja, som vi bara fick hemmamatcher så tog vi bara bortamatcher. Nej, det ska bli härligt. Det blir intressant i och med att det var mellofinal i lördags, va? Visst var det så? Mm. Ja. Rimligtvis. Som Djurgården vann. Men ska säga det här med, det här med Eurovision är inte officiellt än, men det verkar ju väldigt som att Malmö stad inte vill ha 2 evenemang samtidigt. För Eurovision är ju av det trycket. Eurovision är ju 7-11 maj i Malmö och finalen är 9 maj, alltså mitt i. Så att enligt allt man hör så kommer Malmö stad vara så, nej, ingen final här då. Tack. Stökig helg för polismyndigheten oavsett. Vet ni vart det blir? Bravida. Allt spelas ju på Bravida. Ja, men oavsett, det kommer ju behövas folk, liksom poliser från Västergötland och Östergötland och fan hans moster. Närke. Ja, alltså. Som så då du menar ska... att vi kan härja fritt i Stockholm den helgen? Alltså, kanon. Nej, Stockholm kommer ju såklart också vara rejält. Men jag tänker liksom om man är i alltså Dalarna, eventuellt bankrånare. Dunderhem. Alltså, sitter Spången av lite egna tankeverksamhet. Nej, alltså, jag uppmanar såklart inte till någon form av kriminell verksamhet, men det blir intressant att se, skämt sig då. Det blir ju verkligen för att det ska, alltså, så här, det ska ju lottas. Malmö kommer ju aldrig acceptera att polisen går ut och säger, ni kan glömma hemmaplan, det blir ingen jävla lottning, utan det blir Stockholm. Det kommer ju Malmö aldrig köpa. Fint att de lägger det på parken i Köpenhamn då. Ja, det är fint. Då kanske jag åker ner på. Då kör vi cupfinalen med Tuttogänget ihop igen. Ja, men Freddy, vad tänker du om det då? För att jag menar, Djurgården har väl mig veterligen inte spelat någon gräsmatch i år. Alltså, nej, historien. Såklart i år, din dumma jävel. Fan, vi har varit i Spanien och grejer. Vad är det för tankeverksamhet? Jag menar tävlingsmatch i sporten fotboll. Svenska cupen, gruppspelet och slutspelet, nej. Det har varit allt på så kallade plastmattor. Hybridmattor,
Som vi kallar det så fint. Hybrid är det väl inte? Det är ganska tydlig plast. Hybrid är alltså när det är en blandning av gräs och konstgräs. Så det ska bli väldigt spännande att spela på den här mattan ute i Solna då. Så det läggs en ny idag va? Ja, jag hoppas det. Alltså, det är helt massakrerat efter Mello. Det är för stroke som pågår. Mellofinal i lördags. Den ska väl liksom riggas ner och allt vad det är. Ja, det känns väl rimligt att det kanske rullas ut någon form av holländskt eller italienskt eller vad det nu brukar vara, gräs på Friends idag typ. Så vi får se hur mycket den har satt sig. Alltså det har ju varit, det är ju tyvärr ett återkommande tema och ett återkommande problem för AIK att gräsmattorna, framförallt den här tiden på året, de hinner inte riktigt sätta sig. Kan det vara så också när de lägger de här mattorna att man inte får träna på dem efter ett visst antal dagar? Så det kan eventuellt vara att första gången den används är på söndag. Jag tror att AIK brukar lösa så att de tränar på den dagen innan match. De kommer nog träna dagen innan match, det skulle jag tro. Men oavsett men så här, den kommer ju vara bättre än det vi bjöds på Fredrik Skans. Ja, det kommer det ju vara. Sen, alltså visst, den kommer släppa lite här och var, som den alltid gör när den är nylagd. Men hej. Alltså, samma för båda. Så är det definitivt. Så är vilken det match definitivt. Var det AIK Göteborg som vi var på? Ja. När det var liksom den sjuka matchen. Den var liksom gul. Ja. Gulbrun. Ja. Det är så jävla fint. Men Diffen då? Som mötte Diffen. Verkligen. På Tele2. Vart till slut en ganska stabil vinst. Även om liksom, det står 0-0. Ganska länge. Jättelångt in i matchen. Och han, du blir liksom stressad och pressad och nervös. Jättelångt var väl att ta i. Daniel, så nickar väl in 1-0 i 47. Ja, exakt. 0-0 i paus. De har ändå några chanser. Alltså, inte jättechanser i liksom första, men de har ändå några lägen. Där en liksom stor möjlighet när Fisic kliver upp och nickar. Och det är någonstans man liksom så här, inte vill se komma i den här matchen. För att de ställer upp med en fembackslinje och du vet, får de in 1-0. Alltså då är de ju nere med 11 gubbar i backlinjen och då kommer det bli jävligt, jävligt jobbigt. Men gillar ju också det här någonstans att tålamodet från liksom Kim och Tolles sida och också att man tror på spelidén lite som vi kanske inte såg förra året med säsongen innan och innan den. Att så här, men vi fortsätter vårat spel, det kommer lösa sig. Och nu kommer ju målet i 47 och inte liksom som i Göteborg i 75 eller när, var det när det kommer. Så att så här, någonstans känner man ju matchen igenom att det här kommer lösa sig. För det är ju en uppsjö av chanser för Djurgården i den här matchen. Så att till slut så lyckas vi lösa den här semifinalplatsen. Det var ju någonting alla också förutspådde inför matchen. Men såklart bara gå ut och städa av Degerfors. Det gör man ju inte. Och vi visar ju att vi är påkopplade. Sen gör vi två förändringar inför matchen. Det är Albin Ekdal får ju starta. Ser fortsatt lite seg ut. Visst, vi ska komma ihåg att han är inte liksom 20 år. Det är inte Lukas Bergvall. Alltså, men jag vill nog säga att jag tror att det är så där han ser ut. Ja, nej men alltså, det är inte, så här, inte jättepåkopplat ännu. Det är inte liksom den dominanten, men det har vi också sett många liksom allsvenska spelare som har varit utomlands och sen kommit tillbaka, att det är inte bara gå in och ställa in skorna och dominera en fotbollsmatch, men någonstans så här, det är inte helt säkert att han kanske ska starta på söndag om Rasmus Schüller är helt 100 och sen även Sabovic kommer in och gör det bra. Det har ju pratats mycket om att han liksom kommer inte starta. Nej, det är klart han inte kommer göra det, men jag tycker också någonstans att han liksom förtjänar att vara med i kalkylen om en startplats, för jag tycker att när han väl får chansen så gör han det så pass bra. Sen så här, någonstans så är det ju en spelare som ska starta och jag blir förvånad om han är kvar i Djurgården när väl den allsvenska säsongen drar igång, men det är en otrolig spelare som kommer in och gör skillnad när han väl kommer in. Och det är ju återigen Gulliksen gör avgörande insatser i offensiven. Det är väl precis det som har efterfrågats. Alltså han har ju än så länge ser det ut att vara en fullträff i sättet han liksom för sig, rör sig. Alltså vi har ju pratat om att det har varit en Djurgårdsoffensiv, alltså trion där framme, som man dels inte vet vem ska starta. Och när de väl har spelat så har man ju känt att så här, det är ingen som riktigt tar på sig manteln att så här, ge mig bollen, jag fixar det här på egen hand, jag vill avgöra, jag vill göra assist, utan det har varit lite så här, ja, och där var du svag i 60 och så byts du ut och så kommer någon in och gör okej och den får starta i nästa, men den, då var han svag i den, alltså det har varit rulljans. Gulliksen ser ju ut och beter sig som att han tycker att han är stjärna och han gör mål, han gör assist. Alltså det är väl än så länge fullträff. Verkligen, och med tanke också på den korta tiden han har varit i Djurgården, att han liksom är med och påverkar så pass tidigt. Och det är ju så tydliga klassaktioner. Sen såklart så är det en bit kvar liksom att så här, men kanske förstå liksom sin omgivning på ett sätt som kommer komma med tiden. Men jag tycker att han gör ju avgörande
klassaktioner och som vi pratade om i förra säsongen också, så, som du är inne på Svanen också, att så här, offensiven har varit upp för diskussion. Jag tycker, det var ju noll att, mål när ni klev in i gruppen. Ja, och jag tycker att så här, nu börjar det sitta liksom. Hymmet ser fortsatt jättefina ut. Harry startat i förmån för Falenius. Också någonting jag ville se inför matchen, för Falenius har inte sett jättebra ut. Sen kommer han in och gör det här målet, och jag hoppas och tror att det ger honom ett självförtroende nu framåt, att så här, man kan ta det där ytterligare steget vi har pratat om så mycket i Djurgården. Men sen så har vi också en sparkapital i Wikheim som är skadad, som är sakta börjar komma tillbaka. Hur långt bort är han, vet man det? Nej, osäker, men det är inte jättelångt bort, det är inte liksom månader bort. Nej, okay. Han är med och tränar för fullt nu i Djurgården. Så att, och sen så Terkelsen också har vi pratat mycket om, att så här, ska han gå upp och vara offensiv ytter eller högerback? Nu kommer han ju in och är ganska offensiv igår. Om jag inte kommer ihåg helt fel. Jag tror han bytts in på mitten. Exakt. Så här, kanske inte hans bästa roll. Men så här, Piotr fortsätter göra jättebra. Men det ska bli, man är ju jävligt nyfiken nu inför för derbyt på söndag. För att vi har inte liksom, med Göteborg i all ära, men vi möter dem hemma. Det här blir ju någonstans liksom den första riktiga, riktiga värdemätaren att möta AIK borta. Och AIK som har visat sig vara otroligt bra, som vi pratade om i början på sändningen. Och där blir det en nyckel för Djurgården någonstans stänga ner Pittas och Saletros. Jag tror att det kommer bli en, det kommer bli en mittfältskamp på söndag som någonstans blir avgörande för utgången av matchen, tror jag. Hur mycket brottas du med, för att alltså, det går ju att argumentera ett för att Djurgården har varit jävligt bra. Alltså ni har släppt in noll mål på fyra matcher. Ni har gjort en jävla massa mål framåt på de här fyra matcherna. Det går också att vända på det och säga att det bästa laget Djurgården har mött hittills den här säsongen är ett lag som var 27 sekunder från att åka ur allsvenskan i fjol. Alltså, fantastiskt kval. Eller ja, exakt, för att hamna på kvalplats i allsvenskan. Alltså det, i övrigt så har det ju varit superettan och division 1 motstånd. Ni fick Degerfors nu i kvarten. Så att ni har ju, alltså, ni har ju haft en enklare väg än Malmö till den här semifinalen. Så att hur mycket brottas man med att så här, sväva inte iväg nu av att det har sett jävligt bra ut mot Nordic United och Degerfors och liksom stundtals mot Blåvitt. Vad tänker du kring det? Vi har ju gjort det som har krävts och lite därtill. Vi vet ju att det är inte heller bara att gå och städa av de här superettanlagen, division 1-lagen. Vi ser ju, IFK Göteborg har ju mångt och mycket liksom stora problem borta mot Nordic United. Det är ett sent mål mot Skövde. Så att liksom bara städa av de här lagen, ja, det är någonting man tänker att man ska göra. Men sen i praktiken är det en annan sak. Och det har vi ju gjort. Ja. Vi har gjort det som har krävts och lite därtill. Men det är också därför man är ju jävligt nyfiken. För på söndag så blir det en ordentlig värdemätare. För vi möter ett lag som också har gjort det bra i Svenska Cupen hittills. IFK Göteborg hade inte gjort det jättebra, om vi ska vara ärliga. Sen gjorde vi så här en imponerande, jättebra insats mot IFK Göteborg. Sen rinner resultatet iväg. Kalén får rött kort etc. Degerfors samma sak där. Vi löser det med 3-0. Men det blir ju den första riktiga, riktiga värdemätan någonstans vart man står inför den allsvenska starten. Blir ju på söndag faktiskt. Ville du ha derbyt? Alltså jag menar, vi vet ju vad en derbytorsk, alltså vad det betyder och vad det kan sätta för, alltså hur snacket high risk, high reward. Verkligen, alltså, för båda lagen. Ja, alltså vinner AIK så kommer ju snacket vara vi är tillbaka. Alltså nu då hybrismätaren står i taket och nu det kommer att ta oss och det är hela jävla balunset. Spången som har bestämt sig för att vara ödmjuk och skaka på huvudet, men så kommer tongångarna låta. Och vi vet ju att alltså de här fyra matcherna som har varit för Djurgården, där man har, jag minns inte hur många mål man har gjort framåt, men det är noll bakåt och det är 13-0. 13-0 i målskillnad på fyra matcher. Det är ju bara att spola ner i en mugg ifall man torskar med 2-0 mot Gnaget på söndag. Då kommer det återigen bli derbyspöken hit och liksom svaga psyken och Spången glider in med någon kalippo och du vet, hela det. Alltså du vet ju, det är ju de två utgångarna. Ja, exakt. Någonstans ska vi liksom gå in i det här för att vinna Svenska Cupen. Och då är det lite så här, ja men hugget som stucket om vi möter Mjällby eller AIK. Men det är klart att i slutändan så vill man, alltså, man vill ju ha ett derby, såklart. Alltså vi vet alla vad det betyder för oss supportrar och vi vet vad det betyder för spelarna. Så att såhär, derbyt mot AIK på söndag hade jag inte bytt ut mot någonting. Nej, men annat. Rent emotionellt så, eller såhär. Alltså det är klart, alltså sportligt, jag hade hellre mött IFK Luleå i semifinal. Jo, men jag menar, nu var det ju... För att gå till final, men om Mjällby och AIK... Det bästa för Djurgården är väl att ni fick derbyt här nu, om man ska se det ur ett...
alltså längre perspektiv med Europaspelet. I och med att era räddningsplankor är antingen er själva såklart eller Malmö FF ju som är kvar. Så det var ju bra för Djurgården ur den aspekten att inte få MFF i en semifinal. Ja, såklart, men jag menar så som förutsättningarna låg, hade Djurgården åkt ner till Mjällby på söndag och Mjällby grisar till sen 2-1, då är det lättare att borsta av sig. Såklart. Och liksom, skitsamma, vi har gjort 14 mål, vi släppte in 2, så jävla illa är det inte, Strandvallen är blåsigt och jävligt och mattan är hädisk och skit i det. Alltså, nu får vi väl hoppas att Malmö vinner så tar vi Europa ändå. Det är ju inte... Ja, jag är osäker inget, på den tanken egentligen. Det är ju ingen ko på isen, alltså, vet, men jag menar, en derbytorsk sätter ju andra mentala spöken i spel än att torska borta mot Mjällby i mars. Ja, vet fan alltså... Alltså derby är alltid ett derby. Det är klart det är stor prestige att vinna ett derby. Men du vet också att dra ner till Strandvallen nere i Sölvesborg och torska den hade nog också varit jävligt liksom. Det är klart det suger. Så, aha, fan, vi kan inte vinna mot Mjällby. Alltså förstår du? Någonstans det som... Det kanske är mer en match man räknar med att man ska gå ut och vinna Mjällby. Men nu är det så här, ja, men AIK borta på söndag. Jag vet inte, det känns lite hugget som stucket faktiskt om jag ska vara ärlig. Ah, okay. Gällande liksom om man förlorar matchen. Jag tror en förlust, oavsett om det är Mjällby eller AIK, kommer ändå vara jobbig. För att någonstans så vill vi så gärna åt den här Svenska Cupen-finalen och vi vill åt den här Europaplatsen. Så att, men det är som vi är inne på också, fan, går vi och vinner på söndag? Hade vi vunnit mot Mjällby, det är klart att känslan att vinna mot AIK är ju 10 gånger starkare. Så att, jättesvår fråga, men jag känner att det är lite hugget som stucket. Om vi nu ponerar att vi torskar matchen på söndag och det hade varit mot Mjällby eller AIK. Hur, alltså nu var det ju väldigt lite som talade för att Degerfors skulle spöa Djurgården på Tele2 Arena, såklart. Men jag menar, måla upp ett AIK-perspektiv vid torsk här. Finns det risk att det blåser upp? Liksom att man blir påmind av 2023 igen och nu är det kaos och fan vad dåliga vi är och vi har inget eget spel. Och, alltså den kritiken som har varit, finns det risk att den eskalerar? Jag tror det beror nog väldigt mycket på hur man skulle, i så fall skulle förlora. Skulle AIK gå ut på hemmaplan, den riktiga hemmaplan, mot ett Djurgården och torska klart och dessutom spelmässigt. Att det skulle se ut lite grann spelmässigt som det har gjort kanske nu mot Mjällby och Kalmar, att man skulle ha väldigt lite boll och dessutom förlora då. Då tror jag att det hade varit, då hade man nog känt sig väldigt osäker på vart vi egentligen står. Att så här, det är klart att vi kommer kunna göra resultat i enskilda matcher för att vi på pappret har många bra spelare. Men att så här, då går det ju absolut att säga att det är en trend i att fan, det är väldigt svårt att föra ett eget spel och vi är extremt låga och det hänger väldigt mycket på vad motståndarna gör och så vidare och så vidare. Så att jag skulle säga att alltså, det är klart med bara det vanliga i att förlora derby, det är klart att det påverkar. Men jag, för min del känner jag väl på förhand i alla fall att det beror väldigt mycket på hur det skulle se ut. Hur i så fall skulle Men om man då skulle ponera om Djurgården vinner på söndag, hur skulle ni liksom summera det här Svenska Cupen äventyret för då slutar det egentligen med att man har, ja, det är en vinst borta mot Mjällby egentligen mot bra motstånd. Kalmar också måste du väl. Eller ja, ja, det var ju kryss. Ja, men man spelar en utslagsmatch och ja. Men lite samma svar på den då. Alltså det beror väldigt mycket på hur det ser ut. Jag hoppas och tror att det kommer vara en annan matchbild med tanke på att det derbyn brukar, alltså det tenderar att bli väldigt, väldigt mycket kamp och sådär. Du brukar säga att derbyn lever sitt eget liv. Ja, det är en sägning som jag drog faktiskt den för ett par år sedan. Och det är några så. Så är verkligen känslan. Jag hoppas att AIK, för jag tror att, alltså så som jag ser på Djurgården så tror jag att AIK lever väldigt farligt om man blir för låga. Jag tycker att Djurgården ser så pass tunga ut och man är, och det har man ju varit under hela tiden med Kimmo Tal, att man är ju väldigt skickliga på att fylla på inboxen och i inläggsspelet. Alltså man spelar ju väldigt, väldigt brett och vill byta kant på och överbelasta och spelvändningar och sådär. Så att blir AIK för låga, då tror jag att det blir jävligt tufft. Så att jag hoppas att vi, och inte minst med tanke att det är hemmaplan, det kommer vara, vad vet jag, 30-35 tusen där majoriteten håller på AIK. Jag tror att vi AIK hade mått bra av att känna att så här, fan, vi kan ju också spela fotboll. Alltså vi kan föra ett spel, vi kan trycka ner ett motstånd och så vidare. Det tror jag är väldigt viktigt både för liksom spelartruppen, att de också känner det, men att vi supportrar också känner att ja, fan, vi säger att vi torskar då, men vi spelade jämt mot det laget som väl alla har som den tydliga utmanaren till Malmö FF i år. Ja, och sen så här då, för att svara tydligare på Freddys fråga, jag hade nog gett AIK ett ganska, inte MVG, men definitivt ett VG i, alltså när man skulle AIK åka ut på söndag så kommer man vara lack
ett tag för att man torskar ett derby och åker ut i en semifinal. Och AIK är och Djurgården är väl bara en match från Europa, förutsatt att Malmö tar sig till final. Och om Djurgården själva tar sig dit så är det ju redan klart. Men att AIK är i semifinal, vi inledde väl med det, att de har varit det en gång under det här nya cupformatet. Mm. Alltså det är ett AIK som förra året är nära att åka ur. Bara att man har tagit sig till den här semifinalen. Alltså Elfsborg är inte kvar, de ryker i gruppen. Häcken lika så. Alltså Bayern ryker också i gruppen. Ja, det tyder ju mångt och mycket på att ni liksom är på väg åt rätt håll. Och någonstans också det vi pratade om jättemycket inför den här säsongen. Inför liksom, ja, men när liksom silly season och allt drog igång med spelarna ni plockar in. Att så här, det här är också ett år där någonstans supportrar har liksom accepterat att så här, men nu kan vi bygga någonting nytt. Men då väljer AIK att göra en satsning. Och någonstans så har ju liksom den här satsningen under den här korta tiden ändå burit frukt, får man ändå säga. Ja, det är ju semifinal. Och så här, många pratar om AIK som, ah, men fan, det är ett topp 6-lag i år. Och det måste varit skönt ändå ha fått det liksom kvittot på att säga, ah, men fan, den här satsningen funkar. Berntsen gör ett bra jobb med dem, och sen få in rätt spelare. Henning Berg kan nyttja de här spelarna också. Det måste betyda mycket för er AIK också att liksom satsningen då har burit frukt. Mm. Så här kort tid in på tävlingssäsongen. Och det man ska ha med sig där är att så här, det har ju två bärande spelare som inte har varit med i de här två avgörande matcherna. Är ju Ellingsen klev av tidigt mot, eller i första halvlek mot Kalmar, och lagkapten Vad är status där på Ellingsen? Ingen aning. Det är klassisk underkropp i rehabträning. Och Milosevic är ju överkropp då, i rehabträning. Så att vi får se. Men det är ändå två stycken bärande spelare som, alltså truppen AIK har är inte superbred, men att det är två spelare som är de hela och friska, så är de bland de två första som kritas ner i startelvan. De har inte funnits med, varken mot Mjällby eller Kalmar. Två lag som slutade före AIK i tabellen förra året. Så det är också ett styrkebesked. Att, och så här, ska man se till insatser och spelmässigt och hur man ser ut i offensiven och vilka trianglar man har, ja, då kanske inte AIK har imponerat mest. Men ska vi bedöma semifinallagen, vilken väg man har haft till den här semifinalen, så går det att argumentera för att AIK har haft den tuffaste vägen dit, som har mött Kalmar och Mjällby, snarare än Blåvitt och Degerfors, snarare än Varberg och Peking. Alltså, och Halmstad, BP... Ja, det är väl Häcken, eller BP emot då, som har slagit ut Häcken och Halmstad. Men BP är ju inte i semi. Nej, Halmstad absolut emot i så fall. Häcken, de två BP, lagen har ju haft kanske den svåraste vägen till semifinalen. Där gör det ju också svårt att värdera att Djurgården har ju sett otroliga ut, men har ju också mött sämre motstånd. AIK har inte sett lika otroliga ut, men har mött bättre motstånd. Så det är svårt att... Det ska bli intressant att se hur favoritskapet ligger ifrån ATG inför den här matchen. Men är ni någonstans oroliga kring att så här... Jag tror Djurgården kommer gå ut ganska hårt på att liksom stänga ner ett Saletros. Vet alla hur viktiga han är i ert spel. Och Pittas. Nu blir det ju liksom dags för Selina och Faraj någonstans att liksom ta tag i taktpinnen. För jag tror att det är de som kommer få ytorna på söndag. Mm. Absolut, så är det nog. Jag ser det som en, som sagt, jag har ingen aning om stats på Martin Ellingsen, men jag ser det som en supernyckel att han kan vara tillbaka i den här matchen. Inte för att Selina har gjort det sämre centralt, alltså han, det går verkligen att argumentera för att det kanske är där han är som bäst egentligen, men jag tycker att Koulibaly inte riktigt känns lika inspelad, både individuellt men även i det taktiskt kollektiva så att jag hade gärna haft in Ellingsen centralt, inte minst med tanke på att Djurgården spelar med ett tydligare treman i mitt fält, även om AIK gör det med boll i perioder också, framförallt när Selina utgår till vänster, men Djurgården ännu tydligare med Bergvall som flyter runt i de ytorna, liksom runt och emellan ytorna kring motståndarnas mittfält. Så att jag ser, ja, men de egenskaperna i liksom både duellspelet och bollvinster som Ellingsen har, det tror jag verkligen AIK behöver i den här matchen. Och sen är det som du är inne på, alltså är det någon så här jag känner att fan nu, i den här matchen är det dags, då är det faktiskt Selina som, alltså han har inte på något sätt varit dålig i kuppen, men han har inte heller varit så dominant som jag tycker att man ska kunna ställa krav på honom. Alltså, jag tycker han har varit jävligt bra alltså. Alltså jag tycker att han har varit... Vet du vad, han är det i perioder i matcher. Ja, men genomgående tycker jag att han har varit 2+. Det är hårt bedömt tycker jag. Ja, utifrån de kraven jag har på honom. Ja. Alltså varför vi plockade in honom var ju med liksom motiveringen att det här ska vara en... han ska typ vara bäst i vårt lag. Mm. Och det tycker jag, alltså det är många spelare jag har högre upp när vi summerar de här fyra matcherna än Selina hittills. Sen så tror jag att han kommer... börja plocka fram det. Han känns lite så när vi liksom skojar med Ponno om Peña. Att så här, det känns som en gubbe som Gävle hemma på Tele 2. Jag vet inte. Det är inte riktigt de matcherna
man går igång på mest. Så att jag förväntar mig att han växlar upp ordentligt. Och som du är inne på, jag tror att mycket av Djurgårdens fokus kommer ligga kring Saletros framförallt. Ja, det blir nyckeln för Djurgården att stänga ner honom totalt. Mm. För jag säger en oväntad nyckel för AIK. Mm. Att Tykosen ska göra en bra match. För Gulliksen ser ju väldigt bra ut. Och om det är någon man kan då och då ifrågasätta, så är det ju Tykosen som ibland kan klanta till det. Alltså, ja, den här straffen han drar på sig mot Mjällby är ju ett sånt exempel. Han har ju ett par matcher i fjol där han liksom kostade rena mål bakåt. Och jag tycker han har ju växt ganska mycket sen dess. Oh ja, alltså han var i början ganska svag där, under början av hösten var det väl. Men sen så, han är ju en sån spelare som man ibland känner, aj, där gick du bort det lite och sådär. Och Gulliksen har ju sett otroligt bra ut. Så jag känner att den matchen i matchen blir ju också en nyckel för AIK att Tykosen klarar av faktiskt. Definitivt. Ja, så är det. Och sen blir det intressant alltså så här, när vi pratar med Acke, även om jag håller med i att Gulliksen har ju stuckit ut, och framförallt så liksom med en väldigt tydlig speed, och det är väl kanske inte Tykosens, även om han inte är långsam Tykosens, så är det blir en utmaning för honom. Men sen så, lite beroende på det, ställer väl den frågan till dig då, för det, vem du vill se ute till höger för er som kommer ställas mot Acke. Startar Harris har ju Acke rött. Ja, det blir Harris. Eller Harris. Ja, eller båda. Ja, men det beror lite på vilket AIK Kim och Tolle förväntar sig att se. Kommer det vara ett väldigt så här lågt liggande försvarsspel i AIK, då vet vi att Harris är där och kan nyssla upp det. Falenius måste ha en högre backlinje för att liksom hitta ytorna mer bakom. Mer att springa på liksom. Exakt, och det kan också bli en utmaning för Gulliksen. Att liksom försöka lirka upp det där försvaret om AIK ligger väldigt lågt. För det vet vi att Djurgården har haft problem med historiskt, att möta lågt liggande försvar och kunna lirka upp det. Och där tycker jag att Harris har gjort det bättre när vi har mött lågt liggande försvar än Falenius. Så att det är 50-50 skulle jag säga vem som startar. Falenius kanske förtjänar den i och med att han ändå kommer in och gör målet. Gör bra 30 minuter mot Degen. Utöver det så tror jag vi kommer se samma elva som senast mot Degen. Och skönt att få in lite nya ansikten. Det är mycket spelare på planen i Djurgården som aldrig har spelat derby innan. Det är ju Tenjo, var ju orolig där, för han ligger ju och vrider sig ganska rejält i någon situation med någon. Även Danielsson haltade lite, sen kommer han in och skakar sig av det där. Ja. Men det är Tenjo, vi har Lichholm, det är Albin Ekdal om han startar, och sen Gulliksen, ja, och Hymmet för den delen. Så det är många som har spelat derby för första gången, och hoppas vi är positivt som inte tar med sig någon gamla ryggsäckar in i ett derby. Nej, men på tal om, vi garvar ju åt att Djurgården har ett dåligt derbyfacit. Men på tal om dåliga derbyfacit, AIK har ju varit hädiska i derbyn i Svenska Kuppen. Ja, det är väl inte en kuppderbyseger i modern tid typ. Sen vet jag inte hur många det har varit heller. Det blir lite där klassiska när Bayern körde ett tag mot er, att ni inte vunnit mot oss på 10 år, när de hade varit superettan, 5 av dem typ sådär. Alltså, så att det har väl varit fyra, tror jag. Ett mot Djurgården och 3 mot Bayern under det här nya formatet. Ja, vi hade väl någon kvartsfinal där för några år sedan. Ja, precis. Som vi precis. Det var som när Degerfors gick upp i Allsvenskan och de på tv körde mycket så. Det här laget har inte slagit Degerfors på 34 år. Ja, men exakt. Sviter som är en sanning med modifikation, får man säga. Nej, men så är det ju. Och det blir ju alltså så här, även om Svenska Cupen aldrig kommer bli allsvenskan, så är det ju, alltså på ett sätt är det ju ännu liksom jobbigare med cupderbyn utifrån utslagsmatch, och i AIKs fall, alltså så här, att det finns en Europaplats som är väldigt, väldigt, väldigt viktig för AIK i det här läget och allt så där, så är det ju, men på ett sätt går det att argumentera för att det är ännu viktigare än det som kommer i omgång 4, är det väl, tror jag, när vi möts ja, igen. Ja, för att jag menar, de förutsättningarna vi ska gå in med i den här matchen, ifall vi tänker bortom bara rivaliteten. Alltså, vi förutsätter väl att Malmö vinner och tar sig till final. Mm. Vinner Djurgården mot AIK då behöver de ju inte ens vänta på cupfinalen, utan då är man ju klara för Europa, och då har man också en vecka kvar på att fönstret stänger. Det blir lite annan budget för Bosse och Henke och gubbarna att röra sig med. Jag blir inte förvånad. Känner man Bosse rätt, så finns det ju någonting som ligger och puttrar och ligger och väntar på att kommer det loss ett par millar till här, då slår vi till. Samma för AIK, att så här får man ju helt plötsligt. Vi har pratat om en låg budget, vi har pratat om att det är en plånbok och en likviditet som är ganska, ja, men det är rätt kämpig. Mm. Det prasslar inte i plånboken av sedlar. Så att jag menar, få ett derby inför 35 000 som är obudgeterat, där det helt plötsligt det klirrar till strax under 10 miljoner in på kontot, det är hyfsat välkommet.
Är det en ny spelare? Ja, det är... Vem skulle ni plocka in då då? Eller vilken är det, vänsterbacken? Nej, det är ju vänsterback som ska in, såklart. Sen vet jag, ja, så att, jag vet inte, det kan, ja, Berntsen kanske har ett par namn som inte är möjliga på grund av ekonomin, det vet jag inte. Men oavsett så är det ju alltså verkligen ur ett ekonomiskt perspektiv alltså en jättefördel för AIK. Alltså kanske, det får man ju verkligen säga. Kanske gräva lite i Japan. Vi har ju en japansk vänsterback på provträning från och med idag. Nassa! 17-åring. Keita Kosugi. Har vi hittat långt ner i den japanska akademiverksamheten? Eller högt upp i den japanska akademiverksamheten? Det vet vi inte. Jag börjar ju nästan av att höra dig prata nu. När jag insåg att Djurgården är klara för Europa om de vinner. Börjar ju nästan jobba Djurgården för att få tillbaka inslaget Freddy på semester i Tuttosvenskan. Det har man ju saknat i 2 år nästan. Nej, det har man faktiskt inte. Vi kan skicka en till Zanzibar igen eller någonting. Men det som vi är inne på Europa också. Det är, vinner vi ju cupen blir det ju Europa League. Just det. Gör vi inte det så blir det ju, om Malmö går och vinner så blir det ju Conference League. Så det är också en stor skillnad. Så det blir lite mer klirr i kassan om vi går och vinner Svenska Cupen än om Malmö går och vinner. Definitivt. Hörni, innan vi avrundar så ska vi såklart också kika till det som är försäsongssvenskan, Hattrick Trophy, där det händer grejer. Vi noterar att vi har en ny jumbo. Bayern. Heter Bayern. Torskade ju en träningsmatch här mot Häcken i lördags, tror jag det var, fredags, ja. Där någonstans. Jag har hört att vi gör ett smart move nu. Att, av vad jag har hört så blir det träningsmatcher hemma mot Värnamo och Gävle. Så vi ska ju jobba oss upp lite i tabellen här nu efter att träningsmatchen är slut. Det är 5 poäng på spel, ja, alltså. Smart utav er, riktigt smart utav er. Vi noterar också att Mjällby ligger kvar trots torsken. Det här var ju Mjällbys första förlust. Otroligt. Ja, var det det? Ja. De hade ju 6-1-0 inför mötet mot AIK. Rugga favoriterna till SM-guldet. Ja, vet du fan, alltså städer man ju av ganska enkelt då. Men Malmö är upp på andra plats. Halmstad är ju 3 då, i och med segern mot Halmstad, som för övrigt har bytt logga med Malmö FF i våran tabell. Det ska vi såklart korrigera. Känsliga grejer faktiskt. Men Halmstad, psykologi. Halmstad 3 i tabellen. Där BP ju, såg ni att de kastade in nya finska slipsen i mål? Ja, halvlyckat drag. Halvlyckat drag och också väldigt... Alltså, jag vet inte riktigt hur jag ska tolka signalerna. Väldigt, vi pratade om det lite kort innan avsnittet, men man ser ju aldrig att kasta in en match, alltså en ny målvakt som inte är i matchform rakt in i en tävlingsmatch, det har man ju typ aldrig sett förut. Alltså, så det är jävla speciellt alltså. Där trodde man att de skulle släppa, det var ju lite snack om Sidklev till Elfsborg och så plockar vi den här gubben. Sidklev är kvar, men såg ni för övrigt, såg ni BP Halmstad eller? Delar. Ja, jag såg hela den. Och det var, alltså, Vinicius som ju är ny från lokalkonkurrenten, höll jag på att säga, men Varberg ju, som ju även i Varberg visade alltså glimtar av att så här, det är ändå en ganska spektakulär, alltså en klassisk brasse vänsterback. Det är högt och det är lågt, men när det är högt så är det jävligt högt. Mm. Det var så jävla kul i förlängningen. BP tar ett rött och ligger under och måste gå för, och det var ju hav av ytor för Halmstad att sätta 2. Nu gjorde de inte det. Men han hade ju, vilket man kan förstå alltså, när det blir förlängning och sådär, krampkänningar och det gjorde ont och han haltade och låg uppe som forward för att han inte orkade ta hem jobbet och så vidare. Men varje gång Halmstad spelvände och kunde göra 2, som han satt på. Då såg han bara mål. Alltså han har en aktion där han drar alltså typ BP:s 3 gubbar och har alltså, men kan passa om det är, jag vet inte vem det är, eller Alamari eller någon i Halmstad och bara punktera. Men han har gjort det så jävla snyggt innan dess och vill ju rulla in den själv. Såklart. Så han passar ju inte. Det hade, och BP är ju alltså nära, riktigt nära att göra 1-1 det sista som händer på en fast situation. Men sevärd spelare som jag tycker folk ska hålla lite ögon på. Vi ska också in i mitt fantasy. Hålla fortsatta ögon på andra kanter, för vilken match gör igen Phil Ofosu Aye. Alltså, ja, som gör mål också. Ja, det kommer ju en säsong till med honom. Alltså, han är så jävla bra. Det har man lite hunnit glömma under vinterns gång, hur mycket vi satt och hype på honom förra året. Men nu igen vaknar man ju i Dr. Phil-tankarna. Alltså, vilken fotbollsspelare är det? Det man däremot varit lite deppig över och lite glad över, ifall man liksom står bakom den bojkott som pågår mot Bromma pojkarna att gå på deras match. Och ni kan hela den där storyn. Men som sagt, både deppig och glad när Phil Ofosu Aye, som alltså är 32 år gammal, fyller 33, avgör en match i kvartsfinalen i Svenska Cupen inför ett folktomt Grimsta. Alltså det såg så deppigt ut. Och så kör han ju örnen som målgest.
Och han sprang liksom ut från planen, ut på asfalt. Han slutade aldrig med vingarna liksom. Det var lite deppigt men också lite glädjande att säga, du är 33 men det här är ändå, alltså, du ska ändå göra din målgest. Ja, men hela de matchbilderna, att det, så, det var ju liksom, det såg så sanslöst deppigt ut. Alltså det såg ut som en sånt Gothia Cups B-slutspel eller någonting, jag vet inte. Ja. Men och så att det står den där jävla hoppborgen bakom Erik. Målet. Alltså det är ju, vad är det, 12 pers. Och ett tag var det faktiskt till och med att det var en hund som stod och kollade in. Vilket jag tyckte var kul. För det är ju skämtet man drar alltid. Att det är inför 12 pers och en hund. Men det stod ju en hund och kollade in ett tag också. Vilket jag tyckte var härligt. Men sen den hoppborgen där också. Att det kändes ju som att... Fan, det är som en sån YouTube-dokumentär där någon kollar upp liksom nöjesfält som gick i graven för 40 år sedan. I Ryssland. Ja, exakt. Så BP som idag också värvade någon ny 19-årig dansk. Kare Barslund. Mm. Ingen aning om vem det är, men jag lär bli varse för att de lär väl träffa rätt även på den spelen. Innan vi lämnar Hattrick Trophy, just det. Ska vi bara säga att det är det främsta Football Manager-spelet på nätet. Det är gratis att spela, du kan inte betala för några fördelar och det är alltid den bästa managern som vinner. Vi har en länk, signa upp i den så får du gratis premium medlemskap i 3 månader. Länken ligger i avsnittsbeskrivningen och i våran bio på Instagram. Tack så mycket för det här, Hattrick. Och på tal om tack, då säger vi stort tack till våra nygamla vänner på MQ som är tillbaka och gör Toto-svenskan möjligt. Vårkollektionerna börjar ju trilla in både på MQ.se och i alla landets butiker. Till exempel har ju Blecks vårkollektion Desert Sunset kommit ut nu och det är riktigt, riktigt schyssta grejer. Den här, jag vet inte om folk ser den här svarta pakettröjan jag har på mig. Den är därifrån. Mycket linne som ju är återkommande även den här våren. Men inte bara linne, det finns någonting för alla. Denim, polotröjor och så vidare. Vi har i sedvanlig ordning en kod som heter Toto20. Den ger 20% rabatt på alla egna herrvarumärken i Bleck, Dobber, Bondelid och så vidare. På både online och i butik. Så att använd koden Toto20 gäller till och med 24 mars. Hörrni, jag får live-meddelanden här ifrån Folke, ni vet. VSK, oj, VSK-representanten som vi har börjat jobba i. Besad. Nej, det är han inte. Men vet du vad han är sugen på? Han är sugen på 3, eller jag vet inte, någon form av poäng i försäsongssvenskan. Då VSK alltså besegrade Västerås stadslag med 5-0. Ja, det ska han ha 3 pinnar för. Nej, jag vet inte vad han vill ha. Det är nästan minus 1 för att de möter stadslaget i Västerås. Alltså, vi har ju också uppe för, den här är ju uppe på, som vanligt hos disciplinnämnden, det kan ju i svensk fotboll. Det tar lite tid innan saker och ting blir klubbat. Men såg också att IFK Värnamo har utlyst träningsmatch i veckan. Imorgon tror jag till och med. Mot? Sitt eget U19. Herregud. Ja, men försäsongssvenskan är så het. Ja, alla vill klättra. Alla vill klättra. Jag förstår, men här vill jag vara tydlig, mot både Enes, som ju är sportchef i Värnamo och som jag gissar har ett finger med i spelet, och mot Folke då. Att det här tramset, det kan kosta poäng. Det accepteras inte av disciplinnämnden. Det skulle kunna bli, alltså det är uppe på bordet, minuspoäng för den här typen av verksamhet. Alltså minus 1 för att den spelas. Och förlorar man den så får man minus 5. Det här är ju en sån match, alltså spela gärna 2x45 mot ditt eget U19. Men alltså, säg inte, vi har en träningsmatch inplanerad. Nej. Och skicka ut VSK liksom mot stadslaget, skickat ut så här, grafiken till min match, här är startelvan, lägg av med det där tramset. Är det fel stadslag då? Nej, jag fattar ingenting, alltså, det är bara lägga ner omgående. Men gubbar, derby på söndag. Jajamensan. Hur ser derbyuppladdningen ut då? Nej, det är 5-6 nätter kvar. Nej, men jag har redan nu bunkrat upp och gjort liksom puffat till kuddarna i soffan. In på TV4 Play, se försnacket där. Det kommer jag såklart inte göra, men det kommer alla andra göra. För att TV4 Play visar ju Svenska Cup-semifinalerna. Jag kommer ju teama upp med Spången i DT. Det är i DT. Ja, i DT det smäller. Ja, jag har ju skickat, eller har inte än, men skickar hela familjen till västkusten fredag till måndag. Så att jag är solo hemma, va? Vadå då? Solo Tapper flyttar in, det vet du va? Så att förutsättningar finns. Fy fan vad fint det ska bli, uppladdning för derby. Jag Spången. Vilken mardröm. Man tänker att så här, får jag sova ur, gå upp, ta en kaffe innan. Nej. Så det är Spången! Ja, det ligger Tapper på min soffa. Dyngpackad redan. Jag är till västkusten redan fredag kväll. Fan, orkar inte mer. Men jag har varit hemma hos Spången en gång. Då däckade jag ju på hans soffa efter 2 minuter. Ja, det var en efterfest som inte går till historien. Eller till 10 minuter, sa jag.
Ska ni dra snart? Alla låg och sov, förutom Ingos och min flickvän som satt och pratade om juridik. Ja, det var sanslöst deppigt. Hörrni, något som inte är lika deppigt är att vi är tillbaka igen. Dels imorgon med Sillysvenskan som trummar på. Det är ju 27 som fönstret stänger. Så Sillysvenskan trummar ju på, åtminstone fram till dess. Sen får vi se vad vi hittar på. Nytt vanligt avsnitt har vi på onsdag. Vi har innan det en Watchalong Champions League tisdag kväll på Toto Live-kanalen. Även Watchalong onsdag kväll på Toto Live-kanalen. Champions League ser man ju också med sig TV4 Play 299 i månaden. Bara in och lös det via våra sociala medier eller länkar i avsnittsbeskrivningen. Och gör det omgående så att du inte missar någonting från varken Champions League. Det är en fin liten Serie A-match ikväll också, bara så ni har koll på det. Lazio-Udinese. Ja, bara så ni har koll på det. Sign up direkt och ja, ja, så har man sidoskär med Almeria-Sevilla. Mm. Alltså inte dumt alltså, måndag kväll. Vilket få den typen av fotboll måndag. Alltså. Men man vill ju ändå vidare det du säger, att det händer ju otroligt mycket på K26 nu. Alltså det, Toto Live är ju som vanligt på helgerna. Rule Britannia om Premier League 2 gånger i veckan. Vi har Toto 5 om damfotbollen med mig och Robin Bylund och Wilbacher. Ah, ja. Alltså det är ju ständig leverans här nu, så jag tycker att leta er vidare i husets produkter så att säga. Ja. Sen på måndag är det ju en årlig favorit. Allsvenska upptaktsträffen. Ja, det ska vi fan den säga redan nu. Alltså för hur fan kan de lägga den dagen efter derbyt? Ja. Det är någon av oss i det här rummet. Finns risk att det kommer vara lite paj. Alltså det kommer ju vara, för vi brukar ju försöka få in någon spelare och så från varje lag. Det kommer ju vara mörkt i podden när Spången ska intervjua någon AIK-spelare om Djurgården har vunnit med 3-0 dagen innan. Det kommer inte vara bra podd. Nej. Mm. Men vi kan säga det redan nu då, för alla våra trogna live-tittare. Man kan ju titta på programmet på YouTube live 14.00 måndag, onsdag, fredag. För de som är trogna med den verksamheten, så på måndag så återkommer vi med när vi drar igång sändningen. För då kommer vi sända en maratonsändning live ifrån Quality Hotel Friends där upptaktsträffen är. Mm. Det kommer bli fett som fan. Jag funderar eventuellt på att sova kvar där efter derbyt på söndag. Ingen dum idé alltså. Glider upp till hotellrummet. Ingen dum tar någon kall, idé slocknar, alls alltså. Vaknar fan upp. Om inte du och jag ska boka dubbelrum. En liten frukostbuffé där på morgonen. Ja, man vill ju inte sova ensam. Det är det. Efter en liten smoothie. Alltså, konstig derbyhelg när liksom Svanen och Freddy delar någon svit på Quality Hotel. Jag och Spången ligger i Solna. Ja, det är ett betalspel där. Det är ingen som liksom vågar ta orden i sin mun. Klart det gavs liksom tillfälle för Bajen att skämta om tvillingderby och så vidare. Ja, verkligen. Jo, men det kan de pyssla med. Vidrigt. Den lilla vidrigt verksamheten. Det kan vi slänga ut. Jag slänger ut uppmaningar ofta. Det här med att Stockholmssupporternas senaste grej och bråk om vilket lag som är mest gipp. Som tar upp hela min Twitter-feed just nu. Lägg ner det bara, ingen bryr sig. Jag har inte ens noterat. Bajarna är ju okrönt etta liksom. Ja, men börja jävla... inte men, nu Fredrik! Lägg av nu. Att ni käbblar inför derbyn och sånt, det är ju fine, det är ju rimligt. Men den där typen av käbbel, här är en bild när Bajen gjorde något fånigt, här är en bild när Djurgården gjorde något fånigt. Alltså det är så tråkigt. Sluta med det. Sluta med det. Nu, från Peking. Nu släcker vi det här avsnittet också. Blåvitt vann någon match också. De vann mot Öster. Grattis Blåvitt. Vad kul. Oh, härligt. Trumma på. Ja. 9 skador fick de också. Det var synd. Vi hörs på onsdag. Då kanske vi snackar med Blåvitt, för då tror jag Jocke kommer. Vi hörs. Hej då. Hej då.